Hallå. Tjena. Lite ovanligt. Ja. Skulle man kunna tro att vi sitter så här. Fast det är egentligen inte för oss, va? Nej, vi har gjort det här för. Men det är alltid lite konstigt att köra igång utan att köra live. Kan det vara lite. Inga studenter i salen. För nu är det ju faktiskt... Vi tänkte vi testar lite. Ja, det vi funderar väl lite på att testa lite olika saker. Och det här kan vara ett grepp när vi sitter och håller, ja, vi får väl kalla det någon slags föreläsning och kanske diskutera lite. Mm. Och komma med infall och synpunkter på varandras, vad vi säger så att säga. Så. Ja, för vi ska ju knyta ihop säcken, va? Det här är väl egentligen sista föreläsningen vi kommer att återkomma till lite vad som är kvar i kursen, men... Men det tycker jag väl att vi ska göra. Vi ska ju ha någon slags litet projekt här på slutet. Och vi har väl valt att döpa den här föreläsningen till Web of Things. Och det är ju egentligen mycket det den här boken handlar om. Som är kurslitteratur. Och vi kommer bygga mycket på den här föreläsningen utifrån det här, den här boken. Ge lite struktur till det och sen naturligtvis så... Vi förväntar oss att ni läser de här kapitlerna där man får lite mer information om saker och ting. Men som sagt, vi ska försöka knyta ihop säkert, kanske inte bara i den här kursen utan med mycket annat. Och det känns lite som, jag får i alla fall bilden när jag har läst här nu igenom boken äntligen. Eftersom jag inte hade gjort det riktigt innan. Det är väl du som hade läst den mest innan. Att den ändå... på något sätt så knyter den ihop lite utbildningen också. Alltså, vi kommer att märka det idag att vi kommer inte ta upp allting som står i de här kapitlen. För att mycket av det här är sånt som vi redan har gått igenom i den här kursen och i andra kurser tidigare. Och det tror jag ni kommer märka också när ni börjar läsa. Att liksom, jaha, här pratar de säkerhet och pratar man HTTPS och kryptering och sådana saker. Vilket vi har varit inne i tidigare kurser och så vidare och så vidare. Mm. Vi har ju också i den här kursen varit inne på sådana saker som... REST, API-er, HATOAS och sådana saker som återkommer då i de här kapitlerna. Men ur en synvinkel ur den här Web of Things-grejen. Mm. Ska vi kika lite på vad vi ska jobba med idag då? Ja, vad vi ska prata om i alla fall. Ja. Man kan väl säga då, bara för att ge lite cred vad det gäller CC och sådär. Så ganska mycket i den här boken då, Building Web of Things. Det är ju lite bilder vi har lånat därifrån, ska vi säga. Och från V3C's, deras sida på V3C. Då. Ja, men det är det här vi ska gå igenom som det ser ut. Va? Vi kommer att fokusera ganska, du ska berätta lite om hur vi ligger till i kursen först och främst. Ja. Men sen kommer vi gå in... och titta lite mer på den här arkitekturmodellen som presenteras i den här litteraturen. Vad som kan vara ändå intressant tycker jag att veta om den här boken, det är ju att den här började som både doktorsavhandlingar och lite forskningspapers och sådär. Som skrevs om på ett lite mer, vad ska man säga, lite enklare och mer lättillgängligt och mer tillämpat sätt i och med den här boken. Så att det är ändå på något sätt... Det finns riktiga papers och artiklar bakom om man vill läsa också. Vi minst har väl... en doktorsavhandling tror jag det är också. Så, och det fanns ju någon video där han pratade lite om det, författaren. Ja, Dominik där. Jag tror jag länkade in den på kursens webbplats under litteraturen. Där precis, och jag tror jag länkar in den nu under denna föreläsning också som en resurs. Så kan man ju se lite, för den pratar ju lite om den här boken och det här arbetet som de har gjort. Och det är väl lite så vi tänker se den här föreläsningen, att vi reflekterar lite över de här kapitlen i boken. Det är ju som så, idag kommer vi i princip att ta drygt halva boken, kommer vi att beröra eller nästan till hela, om man ska säga det så. När ni får läsanvisningar till det här så kommer det ju vara de flesta kapitel där, men som jag tror står skrivet där också, så kommer det vara, alltså det är mycket som ni kan redan. Det är ju kapitel som handlar om REST, och det har vi ju pratat om, och de har ju varit läsanvisningar innan också, men nu väljer vi att köra hela faderullen. Mm. Som sagt, så vi ska väl prata det och vi delar upp det, eller ja, de har delat upp det lite lag och vi kommer väl fokusera på de två första främst i alla fall skulle jag tro. Precis. Där har vi tyngden. Ja, exakt. Ni kommer att märka att resten där är kanske inte... Det är saker ni kan också, det visste ni. Mm. Men ska vi börja bara lite status på kursen här. Det är väl några frågor ni har lämnat in en essä och ni har gjort review på varandra. Och vi har väl så gott som läst igenom allihopa. Oja. Ja.
Jag har 5-6 kvar. Okej. Okay. Mm. Vi ska väl skicka ut någon feedback på det där. Har vi något när vi hinner göra det? Ja. Under nästa vecka bör ju inte vara några problem. Vi kanske ska börja skicka ut feedback till dem som är klara. Jag vet inte. Nej, det vet jag inte. Nej, det vet jag inte. Men nej, jag är inte riktigt klar med alla. Jag kommer inte att hinna dem imorgon heller. Som nej, okej. Okay. Så det tar en liten stund till. Vi kan väl säga som så att... ja, nu har vi ju inte läst igenom alla, men av de vi har läst igenom så är det ju inte så mycket kompletteringar på många. Nej. Nej. Jag tycker det har varit mm. intressant att läsa dem och intressant att läsa feedbacken till varandra. Sen som sagt så är det väl lite skillnad i kvalitet på så, men vi försöker skriva lite feedback och ge den när vi skickar ut det. Mm. Mm. Ja, nej men precis. Och det känns som jag får ändå upplever lite när man läser de här peer reviewsen också att man tycker att det man har gjort peer reviewen på har varit intressant också. Så att ja, nej, det ser lovande ut inför examensarbetena här när det ska skrivas för större arbeten tycker jag. Faktiskt. Sen så kommer vi ju som sagt, vi har ju vår API-lab nu veckan ut tror jag det är. Sen vi har ju skickat ut en enkät där ni får anmäla huruvida ni vill ha det här med projektgrupper, om någon vill jobba ensam och sådär. Alltså problemet med det här projektet är ju att det är lite hårdvara inblandat. Och det är lite knivigt sådär hur man sätter upp, och framförallt kanske på distans, så vi försöker vara lite flexibla där. Ni har inte fått jättemycket information om vad ni ska göra under projektet. Jag tror de flesta av er kan lista ut lite vad det kommer handla om. Det kommer ju bygga mycket på det här vi pratar om idag. Så jag ska försöka under veckan att skriva ihop lite projektinformation och sätta upp de här olika projektstationerna och så det ska vara klart till början av nästa vecka i alla fall, hoppas jag. Så det har jag att jobba med slutet av veckan här. Sen så till det här projektet så kommer det ju, ja, i slutet av kursen så kommer vi ju ha en muntlig examination, och det är ju egentligen på hela kursen, och det är ju där ni ska visa egentligen vad ni har förstått och vad ni kan kring det här. Så det gäller ju att man inte i grupparbetet, att man är aktiv och verkligen förstår alla delar där, för själva arbetet man lämnar in där, det är mer underkänd eller godkänd nivå. Sen så är det ju egentligen kunskapen ni har som sätts i det muntliga som är mer betygsgrundande. Mm. Så det kommer ju där i slutet. Sen så nu som sagt, det här är vår sista föreläsning som vi har. Men vi har bokat i alla fall 3 stycken gästföreläsare som kommer att börja. Det är nu. Ja, om en vecka ungefär på tisdag. Nästa tisdag då. Så har vi den första som är Mattias Johansson från CLX. Mm. Kommer att prata Internet of Things, hur de jobbar med Internet of Things. Och hur de ser på de bitarna. De kommer också att prata en del om... jag har glömt vad det heter, den här graphical. Ja, just det, som är liksom lite det här alternativet kanske till rest för tänket. Ja, men där vi pratade ju lite om det här med att ha databaser som en grund mer, och att den på något sätt kan göra antingen restapa i ett direkt mot det eller ha någon typ av alternativ teknologi, och det kommer nog bli intressant att höra om det. Mm. Välf. Välf, professor hos oss här på Linnéuniversitetet, sitter i Växjö. Varför har jag skrivit Big Data Markdown? Ingen aning. Nej, inte jag heller. Det måste ha varit någonting som har följt med. Hur som helst, tisdagen därefter så kommer han hit och pratar om Big Data helt enkelt. Vi har väl mycket forskning kring det där, och vi har blivit, vad kallar man det, Linnéus University Center, Technical Center tror jag. Så pass, som då är egentligen ett center som jobbar, ja, visar att man har hög forskning inom just Big Data-området. Så han kommer hit och berättar lite om det. Om vad det görs för forskning och sådana saker. Så den
är intressant att lyssna på för er också. Vi har ju berört de ämnena lite här i början av kursen. Och det är inte bara för den här kursens skull, utan här kommer ju även kollegiet här i Kalmar att vara med förhoppningsvis. Vi ska väl försöka bjuda in så många som möjligt. Mm. Så det blir förhoppningsvis en full sal. Sen har vi en samma vecka där, den 9:e, så har vi en liten, kanske inte riktigt off-topic-föreläsning. Det ligger i närheten, men vi har Linda Pettersson från Thelin Rekrytering som kommer att komma hit. Och det där föranleddes väl egentligen av att hon har gnällt lite på mig. Att hon tycker att våra studenter är lite för dåliga på att synas på LinkedIn och GitHub och sådär. Så att hon kommer väl berätta lite sitt perspektiv som rekryterare. Hur ser hon på branschen att rekrytera IT-personal? Hur tycker hon att ni ska jobba och hur ska ni liksom profilera er innan ni går ut? Plus säkert lite andra saker också. Vi får väl som ett alibi smyga in det här med rekrytering på webben och vad har det inneburit? Ja, men webben har förändrat även det. Ja, precis. På något vis. Så det är, men det är ju en ganska vettig föreläsning, känns det ju för er, eller de flesta av er som kanske ska ut i arbetslivet om inte allt för länge. Och få det, så vi passar på att lägga in den här. Och det är väl det som kommer framöver. Som sen är planerat i alla fall. Ja, sen är det inte mycket mer med det, utan vi kanske ska köra igång med delarna för dagen. Haha, fick ni en liten jingle också på köpet bara för att markera. Var det ljud i det också? Jajamän, så snajsigt så. Vi ska ju inte hälften. Nej, precis. Vi ska ju börja med det här med Web of Things då, som handlar om. Det här är väl bara en bild för på något sätt. Alltså, ja, du pratade väl lite om det. Ja, vi pratade om det redan tidigare, men på något sätt så vad Web of Things är för Internet of Things är ju vad webben är för internet egentligen. Det är ju det man vill åt, att internet infrastrukturen, jag menar, den fanns sen 60-talet. Det var ju först när webben kom och la sig som ett lager ovanpå på internet som det tog fart på riktigt. Och det är väl kanske det man hoppas lite med Web of Things här, att man får det här lagret ovanpå Internet of Things. För Internet of Things idag, det går att göra jättemycket. Mm. Men det är lite bökigt, och det är bökigt på grund av alla protokoll, alla liksom specialtillämpningar. Det finns inte en sak som är den andra lik, utan alla har sina speciella behov vad det gäller hastighet på uppkoppling, strömförbrukning, storlek, massvis med olika parametrar som spelar in, vilket gör att det kan vara ganska svårt att ena sig om ett och samma protokoll. Och det blir lätt fragmenterat, som man säger. Precis. Och det är väl, antar att det är något du håller på lite mer än vad jag gör med sådana här hemautomation och sånt där, att det är lätt att man går på en tillverkare, liksom en specifikation, ett protokoll, en app, och sen så är det svårt att liksom koppla och köpa till nya saker. Ja, så märker man att sen kom Apple Play, eller Apple HomeKit menar jag, så är man intresserad av, och det spåret ska man då byta ut alla sina prylar, eller hur ska man göra? Om man, som lite hemmapulare kommer man ganska snabbt fram till att nej, det håller inte. Man behöver någon form av lösning som överbryggar det här, så att man kan köra sina gamla enheter som man har investerat många pengar i, samtidigt som man kan köra nya enheter också. Och som det är nu då, antar jag, man får hacka och försöka lista ut hur protokollen Det finns ju en perfekt programvara till som man kan köra på en Raspberry Pi som heter Homebridge till exempel. Aha. Som kan emulera att man har Apple HomeKit-enheter. Och jag antar att det är lite öppnare om man tittar på Google spåret av det hela, men där har jag inte varit personligen så jättemycket ännu. Om vi bara får titta lite, det här är ju modeller som jag minns att jag stod och undervisade om de här, och det gjorde du också i början av 2000. OSI-modellen, det är spännande. För 15 år sedan i alla fall. Och tittar man på OSI-modellen, den som ligger till vänster i den här bilden då, så kan man väl säga att det är en modell som är väldigt vanligt förekommande när man jobbar mer protokollnära, när man skapar enheter som jobbar på något sätt med internet som plattform. Mm. Medan den modellen konkurrerande, ska inte säga de kompletterar varandra, men TCP/IP-modellen som vi har till höger, det är kanske den vi är mest bekväma med och tittat på när det kommer till webben och HTTP. Precis, och den har vi ju diskuterat i samband med HTTP där, med de olika, även om vi inte har gått in i det fysiska eller
nätverkslagret eller någonting på dem, utan kanske, ja, transport har vi varit lite med TCP och sådär, och applikationslaget naturligtvis. Men det man kan säga är att Internet of Things, många prylar, klassiska Internet of Things-prylar jobbar med den här typen av protokoll. Man har Bluetooth-protokoll, man har Zigbee och andra typer av protokoll som på något sätt drar nytta av infrastrukturen i och med internet, eller inte ens det, utan bara dra nytta av den här modellen egentligen för att kommunicera. Och de är inte alls då kompatibla egentligen med TCP/IP, HTTP och de modellerna vi känner till. Vi tycker ju om att vara på den här sidan, och tittar ni på de här liksom, tittar ni på applikationslaget HTTP, WebSocket, ja, man är förmodligen ganska bekant med det här. TLS har vi pratat om, TCP, UDP, IP och så vidare ända ner på den nivån där Ethernet eller Wi-Fi finns då. Så på något sätt så vad vi letar efter, det är på något sätt att överbrygga de här två delarna nu. Och egentligen hitta en modell för hur vi kan på ett smidigt sätt. Vi gillar att jobba här som webbutvecklare, och hur kan vi liksom få in de här andra prylarna i den modellen då. Det är väl det vi kommer att titta på lite. Vad man kan också notera är att det här till exempel, 6LoWPAN, jag vet inte ens hur man uttalar det, var ett nytt protokoll för mig. Jag vet inte om du känner till det. Nej, precis. Och det är kanske det man stöter på när man läser boken, och när man börjar titta på det här med Internet of Things, så ser man att det finns ganska många protokoll som man kanske inte känner igen sedan tidigare. Men när man börjar läsa på om någon, så den här 6LoWPAN är väldigt, väldigt lik version 6 av IP-protokollet. Okay. Men det är mer specialiserat på att på kortare avstånd dra mindre energi och så vidare. Och så vidare. Så att det är ett sätt att möta den typen av enheter över Ethernet. Eller Wi-Fi. Men det är någon adresseringsprotokoll, ja, så att säga, för det. Så det är, ja, men lightare version. Ja, lightare version av IP-protokollet. Som jag förstår, nu tittar jag bara väldigt, väldigt snabbt. Men, men det där går igen hela tiden när man tittar på de här protokollen. Att oj, det här är ganska likt det egentligen. Det, jo, det, man hittar kommer många väl till det här co-appsen som till exempel är väldigt, väldigt likt HTTP2. Med vissa skillnader. Och det, som sagt, det där tas väl upp lite i bland de första kapitlen i boken också. Alltså mer, de går igenom lite de här olika Zigbee och Notion och sådana här saker som, om man inte är helt hemma i den där, som jag till exempel inte var när jag började, så får man ändå en liten introduktion kring det, även om det då kanske inte är huvudkärnan i det vi pratar. Men det kan vara bra att få en liten orientering om det i alla fall. Nu såg jag bara att min rubrik lever kvar här, vi får väl ursäkta det då, men när vi tittar på nästa slide så handlar den egentligen om det är egentligen några uttryck som jag kan tycka är ganska vettiga att känna till, och det är egentligen, det har med avstånd att göra när man pratar de här olika protokollen då, där NFC, Near Field, är det här protokollet som vi har i NFC-chip som man, när vi duttar våra passerkort mot dörrar och så vidare. Då. Och det är väldigt, väldigt låga avstånd vi har att göra med där, under 10 cm i princip. Sen brukar man prata om personal area networks, local area networks, wide area networks. Och jag fick lära mig en gång tidigare att man pratade om Metropolitan Area Networks, MAN-nät. Men då är vi uppe på väldigt när man kopplar ihop städer. Det är kanske inte protokoll som vi behöver fokusera speciellt mycket på här. Och jag tror inte de här VAN-protokollen heller med 5G och GSM och så vidare. Det blir inte så intressant det här. Utan, jag menar, där vi kommer att vara och röra oss, det är de här NFC, PAN och LAN egentligen. LAN, det där känner ni till sedan tidigare, Wi-Fi eller Ethernet troligtvis. Och när man kommer till Personal Area Network, alltså sådant som är nära oss som personer då, det är väl därför man har valt det namnet, så har vi Bluetooth som ett typiskt exempel till exempel, och även de här Zigbee-protokollen och så vidare. Men det är väl egentligen inte så mycket mer att säga om det. Nej, som sagt, man får ju en liten genomgång av det där också i boken då, med lite ytterligare förklaring om man känner sig. Ja, den går ju mer i detalj på det här som vi kallar nätverksteknik och så. Vi har väl valt att tona ner de bitarna lite för att det är inte samtidigt riktigt fokus. Men det är jätteintressant och absolut, om man vill fortsätta inom IoT-sfären så ska man ju absolut undersöka det där lite närmare.
Och det kanske ni får göra i vissa fall också beroende på hur ni väljer att rikta era projekt så småningom. Men om vi då tittar lite på hur man kan nyttja den här protokollstacken så är det här ett exempel jag fastnade för i boken. Där man ganska tydligt kan se hur man i vissa fall kan behöva jobba då. Som jag sa tidigare, vi vill ju gärna befinna oss på den här TCP/IP-sidan där vi har protokoll som vi känner igen med HTTP i toppen och Wi-Fi i botten. Och det finns ju den typen av enhet idag att man kan köpa glödlampor med en inbyggd liten webbserver som kommunicerar Wi-Fi direkt till hemmaroten och sen kan man ha den här webbserver inbyggd så att man kan kommunicera direkt med den här lampan. Och jag menar, då har vi ju en webbthing out of the box på något sätt. Vi behöver inte göra någonting mer än att skruva i den där, konfigurera upp den och sen så kan vi köra. Och vi kan liksom kommunicera via HTTP, TCP, IP och sen Wi-Fi på botten och sen upp mot den här lampan. Och det är en ganska enkel modell. Det finns ju nackdelar med den här. Wi-Fi är inte speciellt strömsnålt. Och dra igång kanske en webbserver och så på en sån här enhet som ska ligga och hela tiden vara aktiv och svara på anrop. Det drar också energi. I fallet med en glödlampa man skruvar i socken kanske inte det är någon fara. Den kanske kan ligga där och dra någon watt eller två konstant utan att vi behöver tänka på det. Men skulle det här vara en sensor driven på batteri som vi ska sätta i en blomkruka eller någonting så håller det inte att det batteriet behöver vi byta en gång i veckan. För att nej, precis. Det där måste ju vara ett problem i många fall kan jag tänka mig. Ja. Och det är egentligen därför man har de här andra lösningarna. Så tittar vi på andra sidan så har vi en... bilden likadan glödlampan. Jaha, men vi får väl tänka oss att det här är en Zigbee då istället som är ett protokoll där man kanske har lite lägre krav på strömförbrukning och sådär. Problemet är ju dock då att vi pratar HTTP, TCP, IP. Vi kan inte direkt kommunicera mot den här utan då behöver man en annan lösning och det brukar ju benämnas med bridges. Okay. Så att man har en bridge som man installerar som pratar HTTP på ena sidan och sen så pratar den då Zigbee-protokollet på andra sidan och på det sättet så kan vi överbrygga det här. Sen finns det ett exempel till som jag kommer till sen när man molnbaserar också och delar dem. Men, det här är egentligen två modeller som är rätt så vanliga och som jag tycker att de bör man ha lite bättre koll på så att säga. Men, har du koll på om man tittar på marknaden hur den ser ut? Alltså vad säljs mest eller har du någon koll på sånt? Alltså det beror nog lite på tillämpningen. Tittar man på glödlampor till exempel så skulle jag ju tro att vi är på den här sidan i mångt och mycket. Eftersom Philips Hue till exempel är så stora som de är. De kör sitt protokoll internt med en bridge som man kopplar upp sig mot. Men de senaste åren så måste man ändå säga att det här har den vänstra sidan har liksom tagit igen. Och det handlar nog mycket om kostnad också. Alltså förr så var det inte så billigt att putta in ett wifi-chip i och så vidare. Utan det kostade lite. Men nu, strömförbrukningen kommer ner och kostnaden kommer ner för de här prylarna. Och då ökar ju försäljningen där också. Mm. Och givetvis, den här modellen är ju enklast för i princip alla parter. Skulle jag tippa på. Förutom för kanske då viss strömförbrukning och sådär. Så att kan vi hitta den typen av enheter så är det lättare. Här kan man ju fundera lite på, det är ju kanske någonting man får fundera på till projektet, vad ens egna enheter passar in i den här bilden. Jag tror ju att vi kanske kommer landa på den här sidan ganska mycket eftersom vi har en Raspberry Pi, den har ström konstant och så vidare. Då blir det ganska naturligt kanske att vi drar nytta av den här stacken direkt. Vi behöver liksom inte något mellanliggande protokoll. Nej. Men det är mycket möjligt att ni hittar sensorer eller någonting som ska kopplas in till den här och då behöver de sensorerna på något sätt prata med Raspberry Pi via den här typen av protokoll, de mer lättviktiga protokollen kanske, och då blir ju er Raspberry Pi på något sätt den här bridgen som eller gatewayen emellan. Men jag tror vi återkommer lite mer till det om en liten stund. Då ska vi se. Ja, vi kanske återkommer till det nu, för här har vi ju faktiskt två, så de här brukar man kalla för integration patterns, alltså hur integrerar man de här prylarna, eller ett mönster för att integrera prylar, och vi har ett antal sådana, det är tre stycken som tas upp i boken, direct integration, gateway integration och cloud integration. Tittar vi på den här så är det här ett exempel på en direct integration och det här på en gateway integration. Så bridge och gateway eller proxy eller vad man skulle kunna tänka sig kalla det där.
Men vi kan kika på några bilder. De här är också tagna från boken då, där man pratar om den här direct integration-modellen. Här ser vi då att här har vi våra Web of Things-prylar som pratar direkt via till exempel en router på hemnätverket eller vad det må vara, så pratar de direkt mot våra appar eller våra, i det här fallet, någon form av kontroll som sitter kanske innanför dörren eller något sånt här. Så egentligen ingen konstig modell, en ganska skön modell att jobba på, ganska problemfri modell i många fall. Tittar vi vidare så har vi den här gateway integration, där i det här fallet så är routern både en gateway och en router då. Så att den pratar wifi och HTTP på ena sidan, och sen så har den en möjlighet att prata bluetooth med en lampa eller i det här fallet CoA med ett antal andra enheter då, så att här kan vi lägga vad som vi vill bakom. Nu ska ni inte ta det som att just den här routern har den här funktionaliteten. Jag känner igen den här modellen. Ja, precis. Det är väl Linksys, en vanlig Linksys, va? Tror jag. Så för mig att ha någon sån i garderoben. Så jag ska inte hem och testa. Nej, och se om den. I och för sig på Linksys, du har väl alltid möjlighet att köra Linux i botten. Precis, så du kan det är ju frågan om den har antenner så att den klarar bluetooth till exempel. Det är det. Där kan man ju se Raspberry Pi till exempel, den har ju faktiskt Bluetooth-chip i sig. Så att vill man prata med blåtandsenheter via Raspberry Pi så går det ju alldeles utmärkt att integrera det i samma enhet. Men hur det är med CoAP, det borde funka, för den kör också, eller den kör ju över den vanliga stacken. Så att, det är nog inget problem att göra det också om det skulle vara så. Okay. På något sätt behöver vi någonting på den här sidan som bridgear de här enheterna som ligger bakom. Då. Och förhoppningsvis, om det är standardiserade enheter, så kan man ju tänka sig att man har en bridge för flera olika typer av enheter också. Det behöver inte vara samma, om man inte vill. Sen den sista är då att man istället har en cloud integration, eller man använder på något sätt molnet i mångt och mycket för att synkronisera de här enheterna. Skillnaden blir egentligen att vi har någon form av service som ligger i molnet som hela tiden håller koll på synken på alla enheterna. Vi kommunicerar inte direkt mot enheterna, utan vi kommunicerar via den här cloud-tjänsten som i sin tur kommunicerar ner mot enheterna. Det här kan ju kombineras. Vi ser här i det här fallet så har vi en router emellan som gör att de här glödlamporna på något sätt går via den, kanske som en gateway, och sen pratar upp mot molnet. Eller så skulle man kunna tänka sig att enheterna pratar direkt emot cloud-servicen om man har till exempel ett 3G-chip eller någonting inbyggt. Till exempel i bilen, min bil är uppkopplad och den har ett litet SIM-kort som hela tiden synkar mot. Jag tycker det där känns som en ganska vanlig integration i sak, alltså att det finns, att det finns någon slags cloud. Sen får man väl bara hoppas på att det finns något trevligt API till det. Ibland så finns det väl liksom bara en app. Här blir man ju helt utelämnad till hur den här cloud-servicen på något sätt, vad man får för data, vilket kan vara lite att diskutera också. Okej, ska vi skicka upp vår data, så kan vi inte få tillgång till den då, vilket har diskuterats en del hur man ska ta hand om det liksom. Men jag tycker det är många som, när man just gnäller på det där, att man, men det skickas upp till någon molntjänst och sen är man liksom låst till den på något vis. Men samtidigt så kan man ju se den här integreringsdesign, alltså någonting som man gör själv och då följer liksom REST-standarden i sin egen cloud-tjänst så att säga. Så det är ju ett generellt sett så är väl nyare tjänster är väl lite duktiga, alltså speciellt när det är lite nyare innovativa produkter tycker jag. Däremot tror jag, nu har jag inte själv någon gräsklippare, men jag kan tänka mig att om man tittar på Husqvarna till exempel, eller någon sån här som säljer de här robotgräsklipparna då, som kommunicerar på det här sättet och sen kommunicerar till en app via någon form av molntjänst. Där kan jag tänka mig att det är ganska stängt, att man inte kommer åt de här API:erna. Jag vet att Securitas eller Verisure, de här operatörerna är samma sak, att de skyller egentligen på att nej, det är inte säkert att läcka den här datan då, men däremot så tror jag ganska mycket nya tjänster så har de bra API:er den vägen. Ja, intressant.
Nej, men så cloud, och givetvis, det går att göra kombinationer av det här. Här ser vi nästan någon form av kommunikation, eller kombination. Den här lilla enheten kan man ju se som en klient egentligen, en kontrollpanel. Och den verkar ju då gå direkt mot, ja det vet vi inte i sig, den går direkt mot roten. Men den kanske går upp till cloudet för att synka det här, det ser vi inte på den här bilden. Men det skulle också tänka sig att den kunde gå direkt och styra enheterna. Problemet med det är ju att vi får sådana här synkroniseringsproblem, att cloudtjänsten inte vet vad som händer. Så för enkelhetens skull så skulle man nog vilja att allting går upp mot cloudet för att hålla synken hela tiden. Precis, det är ett sånt gjort för problem. Ja, precis. Nackdelen med det här är ju att man kan få lite fördröjningar. Du kanske inte får realtidsdata på exakt samma sätt som när vi jobbar direkt mot enheterna på samma nätverk. Nej, men det beror ju också på tillämpningen. Precis, ja. Alltså ibland kan man ju leva med ett par sekunders fördröjning kanske. Precis. Men som sagt, det går att kombinera de här på flera olika sätt om man skulle vilja. Men det är de här tre som tas upp i boken i alla fall. Jag tycker de ger en ganska bra och rättvis bild av det. Sen kommer vi fram till kanske den viktigaste bilden idag då. Skulle jag väl nästan vilja påstå redan här. Precis här, jag har en fin, jag till och med den utskriven här. Det är den här arkitekturstacken då som man föreslår, som på något sätt kanske, ni ska inte jämföra det här med TCP-IP-stacken, för ni kan inte läsa den på det sättet, utan det är snarare någon form av lager som går vertikalt i TCP-IP-stacken mer eller mindre. Det vi kan konstatera är att längst ner i alla fall så har vi våra enheter på något sätt. Var det en månd vara då? Precis, om det är så i en uppkopplad bil eller om det är Raspberry Pi eller det är whatever, så ligger de på nedre lagret i det här vi vill kommunicera emot. Går vi upp ett lager så hittar vi accesslagret. Och det är ju egentligen det lager som där vi har protokollen som pratar mot de här och som på något sätt blir gränssnittet upp, högre upp i den här stacken. Men jag kommer återkomma till den. Vi har det här upptäcktslagret. Upptäcktslagret. Ja, precis. Findability, där det mer handlar om, alltså, vad har vi för olika tekniker för att dels kunna upptäcka nya device som finns på nätverk eller vad det nu kan vara, om man på något sätt kommer in i ett rum och man vill veta hur ska jag kunna styra fläktarna eller liksom någon möjlighet för det. Man pratar också, det är väl egentligen mycket kring det, hur man också ska beskriva en webbthing, om vi kallar det. Alltså då har vi ju kommit ett lag upp, och så det är någon typ av webbsak i alla fall. Hur ska man kunna beskriva den så att vi vet hur vi ska kunna på ett hyfsat standardiserat eller helst väldigt standardiserat sätt kommunicera med den? Hur ska vi använda för verbs och hur ska vi anropa den, hur tar vi emot data och så. Och det handlar egentligen det andra laget om. Tredje laget, då kommer vi upp på saker som man kanske känner igen sedan tidigare. Det här vi har pratat om, säkerhet till exempel. Hur kan vi dela med oss av resurser på ett vettigt sätt? OAuth 2 till exempel, för att på något sätt styra det här. JWT ser jag där också. Ja, säkerhet, encryption och sånt där. Ganska mycket. Att dela med sig av de här. Att de inte, alltså att en thing inte ska vara en isolerad enhet, utan att de här faktiskt ska kunna börja prata med varandra. Att de kan kommunicera mot varandra på ett säkert sätt och på ett strukturerat sätt. Det handlar om ganska mycket här. Och på det fjärde laget, Compose, kommer vi också till här sen. Så handlar det om att börja kunna kombinera ihop de här och att bygga nya applikationer ovanpå det här. Vi kommer att titta på lite exempel. Okej, om vi går över till det här första laget då. Accesslagret. Känner man väl igen det mesta som står, antar jag. Hoppas jag. Ja, alltså det är inga större nyheter. Som vi sa innan, vi hittar det mesta här kanske uppe på applikationsprotokollet i TCP-IP-stacken där. Att vi har HTML, vi har våra URL:er för att beskriva på något sätt nå våra resurser. Vi har REST-API:er för att som ett enkelt sätt att nå de här. Vi kan prata WebSocket om vi behöver någon form av streammaterial till data. JSON är formatet ofta. Ja, visst, det skulle kunna vara XML också, men det kanske finns en anledning till att inte det står med här. Nej. Och jag tycker de i boken är de ganska så
De är ganska tydliga med att de tycker att Jason är det format man bör. Ja, och det kommer vi också vara. För några år sedan när man hade kurser kring REST API och sådana här saker, så hade man oftast XML som ett alternativ. Att man kunde både göra representation i JSON och XML, men vi skiter i det nu helt enkelt. Ja, nej, det finns egentligen ingen större anledning. Nej. Kanske om man inte har en speciell anledning till. Nej, precis. Webhooks också en sån här sak som man bör känna till vid det här laget. Ja, vilket vi hoppas att de... Och det, ja. Vi har våra gateways, våra proxies, skriver man på den här nivån egentligen. Alltså de är ju inte intelligenta på något sätt. De ser ju bara till att på något sätt översätta från det ena protokollet till den andra. Skulle det vara så att man får XML från någon pryl om man inte vill det, så kan man ju tänka sig att man har en proxy där eller en gateway som gör om det där till JSON. Så det är den typen av beslut man tar på den här nivån egentligen. De två begrepp som kanske inte man känner igen sedan tidigare, det är co-app. Det känner inte jag heller igen förrän idag. Men vad co-app är ett protokoll likt HTTP som på något sätt också, som jag sa tidigare, fokuserar på att vara lite mer lättviktigt. Det kom väl, om jag inte är helt fel ut, så det kom före HTTP2. HTTP2 möter vissa av de här bitarna som man kanske har löst i co-app. Men den stora saken är här att medan HTTP går över TCP, TCP så går co-app över UDP. Alltså att, vilket borde göra det lite mer osäkra, ja, vad det gäller, precis, överföring. För i och med TCP så har vi någon form av ax som skickas hela tiden. Vi får hela tiden en bekräftelse på att våra paket finns schema för att återsända tappade paket. Precis, och det har vi kanske inte UDP på det sättet, utan där får man hantera det mer genom att man skickar, precis, manuella ax och så vidare för att hålla UDP-uppkopplingen vid liv. Och så. Nu har jag läst jättemycket om det där, men fördelen vad det där ger är att man har till exempel något som heter multicast, att man kan skicka till flera enheter på ett och samma gång. Då. Och sen då skickas det i princip ut ett paket från servern, och sen så kommer rotra på vägen att hantera det här så att alla enheter som lyssnar får reda på det. Men det behöver inte skickas ut 1000 meddelanden om man har 1000 klienter. Om 50 av de här klienterna sitter på samma interna nätverk, så behöver vi bara skicka ett meddelande dit och sen splittas det upp till de klienterna. Så att multicast är ganska... Så det är något sånt där, multicast känns för mig i alla fall något som man har pratat om väldigt, väldigt länge, men det har liksom aldrig, det har alltid varit problematiskt. Ja, nej, precis, inte i vår värld. Nej, precis. Men det kan ju vara värt att titta på i alla fall i vissa specifika lösningar. Nu vet du kanske inte det här, men jag bara funderar, co-app, alltså webbläsare, hur ser jag, alltså... Börjar man fundera i stöd för sånt? Ja, det var ju, satte du mig på plats. Ja, nej, det var, det vet jag inte. Men jag tyckte jag såg att Firefox hade någon form. Alltså i alla fall att du kunde sätta... Alltså är det intressant för webbläsare, tror man så? Inte faktiskt. Det här, min känsla är ju att det handlar ju om de här typen av enheter som inte har liksom konstant ström. Eller nej, man har liksom lite lägre prestanda i. Men jag har inte grävt ner mig så mycket. Nej. Det vi kanske kan diskutera lite speciellt dock, det är ju det här med MQTT. Nu vet jag knappt vad det är. Det handlar ju om det här med pub-sub-systemet. Om vi tänker oss lite på hur, vad ska vi ta för exempel? Vi ställs ju ofta inför exempel att vi vill på något sätt få reda på när någonting inträffar. Det sätt vi har kanske löst det i de flesta webbapplikationer hittills, det är att vi kanske har öppnat en socket mot en server till exempel. Så att vi öppnar en socket och sen så ber vi servern skicka till oss när det händer någonting. Nackdelen blir ju givetvis att om det här är, alltså tänker vi oss att det här är någonting som ska ske för alltid, att jag vill för alltid få reda på när en lampa tänds eller någonting, så blir det ganska resurskrävande för både klient och server att ligga och ha en socket uppe för varje klient som är intresserad av det här. Då är ett bättre alternativ kanske att man går och tittar på den här webhook-modellen som vi har haft. Att man sätter en hook på den service som man är intresserad av att lyssna på, och sen så anropar den här servicen tillbaka när det händer någonting. Och det är väl lite, kan man säga, det där är ju, webhooks är ju en form av pub-sub-lösning, men den kanske är lite mer oflexibel. Den kanske lite enklare variant, kan man väl säga. Hur man brukar beskriva sådana här pub-sub-lösningar är på bilden här, att man har någonting som man kallar en subscriber och en publisher.
Subscribers är klienter som vill få reda på när någonting inträffar. Och hur det där går till är att de kopplar helt enkelt upp sig mot en broker. Man kallar en broker. En broker är den här enheten som håller reda på vilka som prenumererar på vilka meddelanden, kort och gott. Och här ser vi i det här fallet så ser vi klient A, B och C som alla skickat meddelande till brokern och säger att klient A säger att man vill lyssna på temperaturer, medan klient B vill lyssna på det här peer-meddelandet som jag glömde kolla upp vad det kan vara. Kan vi komma på vad det kan tänkas vara, peer? Det är rörelsedetektor. Rörelsedetektor, just det. Så klient B och C vill lyssna på rörelsedetektorn. Och sen har vi någon sak här som inte behöver vara inblandad i det här fallet. Det här kan ju vara någon låg energienhet till exempel som inte vill... Liksom, den kan inte hålla massa sockets öppna här, för det skulle liksom vara helt orimligt. Mm. Det sköter den här broken om. Den vet om vilka som har subscribat. Sen när det händer någonting i den här thingen, det enda den gör är att den bara rapporterar till broken. Mm. Att någonting har hänt genom att den publicerar sig via den här broken. Den sätter till exempel att vi har en rörelse då, i det här fallet, på den här sensorn. Och broken tittar i sina listor och så skickar den helt enkelt ut meddelandet. Skickar vidare det här meddelandet till de klienterna som är uppkopplade. Så det är egentligen ingen konstig modell. Och det här är nästan en modell man skulle kunna tänka sig att man själv skulle kunna skriva. Absolut. Med de tekniker vi känner till. Mm. Men då finns det ju givetvis de som redan har skrivit det här. Och MQTT är ju kanske bland de vanligare då, modellerna för det här. Så det är någon message-protokoll av någon slags? Ja, nu kommer jag inte ens ihåg vad det står för, men message queue transfer... Googla det där. Du sitter ju faktiskt med en dator där. Det jag kan säga, jag har kikat lite på nu får vi höra vad det står för bara. Message queue telemetry transport till exempel, det står för lite fler. Det hade jag inte gissat. Message queue var vi ju inne rätt på i alla fall. Jag tittade lite kort bara på hur en implementation ser ut i Node. Om man gör det där. Och man känner igen det här väldigt, väldigt väl från WebSockets. Man har en klient som kopplar upp sig. Sen så får man, lyssnar man på message-meddelanden när man får någonting. Om man subscriber genom att publicera sig på den här. Så alltså, det var... Det ser väldigt likt ut. Att det är liksom en event emitter-historia helt enkelt. Exakt. Så det där är egentligen inte så mycket att säga någonting mer om. Men jag tycker det är bra att känna till att... till vad det här är, för att jag tror att det är någonting man ser i många av bilderna i boken, och det är någonting som jag tror man kan, jag vet att vissa i till exempel arkitekturkursen jag kan här, tänka mig det, som tittar på microservice architectures, då har man ju just det här att de här mikroservicerna, de pratar med varandra via en broker ofta. När någonting händer i microservice A så kan de microservice som är intresserade av det lyssna på det här via en broker. Och det känns som ett vanligt mönster där. Mm. Och är nog vettigt att ha lite koll på i alla fall. Ja, precis. Så att vi säger inte mycket mer om det så. Det står ju givetvis lite till i boken kanske, men min bild är att det är inte speciellt avancerat att sätta sig in i alla fall om man titta på det där. Okej, då har vi, det är ju det första lagret, och egentligen bara med det här att det här vi känner till, jag menar, det ser inte så mycket ut, men börjar vi fundera på vad det här lagret innehåller, så är det ju egentligen mycket av det vi har gått igenom fram till idag i utbildningen. Ja, så det är faktiskt ganska, ganska matigt lager med liksom allt ifrån vad JSON, hela programmeringen kommer in här, vi har HTTP, vi har REST-API-erna och design av REST-API-er, allting sånt ingår Sockets på det här laget. Sockets och hur allt hänger ihop. Ja. Så att man kan nästan säga att det man gör i lab 2 är ju en del av ett access. Ja, visst. Det är ju liksom få lite känsla för REST-tänket mer, och då kommer ju de här delarna in såklart. Så då har boken föreslagit en designprocess för det här, kanske vad man bör fundera på när man tittar på detta då. Och den ser ut så här. Fem punkter. Och det första vi kanske bör fundera på där, det är den här integrationsstrategin. Alltså, vi måste ta ett beslut. Vilken väg ska vi gå? Ska vi direkt koppla på oss mot enheterna? Ska vi ha en gateway eller ska vi köra någon form av molntjänst? Det är ju liksom på något sätt den grundläggande arkitekturen som vi måste bestämma. Och som vi sa här med exemplet med projektet då, så... Jag skulle väl tippa på att vi kanske landar i den första Direct-modellen. Ja, då, nu kommer det ju bli ganska, liksom, vi har ju föreslagit Raspberry Pi och
Det ser man ju. Precis, men ja, lite som sagt beroende på vad ni hänger på bakom också så kan man ju tänka sig att man får tänka om lite. Efter det så fokuserar vi på resursdesignen. Och det här är egentligen att helt enkelt bestämma hur ska vi beskriva vår enhet. Eller inte hur ska vi beskriva dem, men med vad för teknik ska vi beskriva dem på den här accessnivån. Mm. Och här tror jag ju att vi är ganska överens om att vi föredrar en restarkitektur till exempel. Ja, det låter ju lite som vi har byggt upp för det ja, på något vis. Så att under tvåan här så faller ju rest rätt så nära att vi bestämmer det. Då, att vi är okej, vi ska köra en direct-modell och den ska ha ett rest-API. Det är inte så långt. Nummer tre här, representationsdesignen. Det är hur representerar vi, vilket dataformat använder vi, hur representerar vi vår enhet. Här tror jag också vi är rätt tydliga med att det är nog JSON. Ja, som vi kommer att landa i. Men det finns också, jag känner inte till message pack som är en binärversion av JSON då, som tas upp i boken. Att där man visar på hur den här message pack det helt enkelt tar mindre plats än vad JSON tar. JSON är It's like JSON but fast and small. Ja, precis. det är lite vad JSON, alltså XML var ju extremt pratigt. Man fick jättemycket overhead. Bara för minsta lilla sak så blev det många byte för att beskriva någonting. JSON tog ju bort jättemycket av det där och det är en väldigt, väldigt minimal representation. Men vad message pack är ytterligare än... Helt enkelt som jag förstår så gör man en binär serialisering av det. Precis. Så det, jag antar att det ligger som en... Vad ska man säga? Ja, packare och upppackare i de olika ändarna. Sen så, för det, jag antar att det är under nätverks... Ja. Transport som man vill då kunna. Precis, och där landar vi ju i väldigt, väldigt alltså, vissa specifika applikationer där data är kostsamt. Nu är det kanske inte det i fallet med Raspberry Pi som kör via Wi-Fi, men i andra fall så kan det ju vara absolut. Men förmodligen så kommer vi att bestämma oss på punkt 3 för JSON, helt enkelt. Mm. På 4:an börjar vi komma in på det här som du har pratat mer om, tror jag, med, via REST-API och sådär, alltså vilka kommandon ska vara tillgängliga via det här API-et. Hur ska felhanteringen se ut? Hur använder vi för liksom egentligen en mer konkret design av API-et kommer vi in på här, för att det är vårt interface så att säga. Så interface-designen är egentligen att skapa REST-API-et. Vad ska man göra tillgängligt? Vilka actions och liksom sådana saker? Hur ska URL-erna se ut? Hur ska... Ja, nu ska vi använda hate or what's eller liksom hur vill man ha för filosofi kring det där och sådär. Det kommer på det laget. Så att 1-4 här kan man säga i princip berör. Fyran går lite upp i andra. Ja, precis. Den touchar på det kanske. För det vi kommer in på sen är ju det här med linking design. Alltså hur knyter vi ihop enheterna? Hur hittar vi enheterna? Och de här bitarna som egentligen... Vi kommer att prata lite, alltså, ja, du nämnde hate och ass där, det är ju mycket idéer kring det liksom och så. Vi kommer väl gå in här lite på just den här Web of Things-modellen lite mer kanske då som är, ja, vi kommer väl till det, men, som är ett förslag på det. Det här är en jättekort sammanfattning kan man säga av kapitel 7 i kurslitteraturen. I kapitel 7 i kurslitteraturen så ser man ett exempel hela vägen då där man i Node och Express skriver alla routes man gör, liksom bygger det här steg för steg då, de här bitarna. Jag tycker inte det finns någon anledning för oss att visa det här. Ni har ju i princip jobbat in det där, så att det där är inga nyheter egentligen när ni tittar på det, utan det kommer att flyta på ganska så bra. Det som dock är nytt är ju 5:an här och det här med att länka sina resurser då. Ja, nytt och nytt. Det har vi väl gjort lite under laboration 2 kan jag tycka. Men vi kör på utan paus, tänkte du? Ja, för tusan. Just det, vi kommer upp i lager 2, findability och de delarna. Och det handlar ju helt enkelt om något som kan vara lite kanske konstigt och lite sådär. Alltså hur upptäcker vi webbsaker, webthings som man kallar det då. Vad finns det för möjligheter där och framförallt kanske hur man förstår de här
entiteterna eller de här sakerna som då tillhör det här Web of Things. Alltså vad kan vi göra med dem? Hur kan vi kommunicera med dem? Och som vi ser på den här bilden så är det ju lite, det kanske inte man känner igen alla ord här. Jag kommer väl gå igenom de flesta av det faktiskt. Hate to us förhoppningsvis, och en rest crawler kan vi nog fundera fram vad det är, va? Det är alltså en web crawler är ju någonting som ni har faktiskt skrivit i tidigare kurser, där man då en webbskrapa av något slag. En rest crawler är ju liksom mjukvara som kan, ja, följa länkarna i ett API på något vis, ett restful API som gör då att vi kan skriva mer intelligent mjukvara helt enkelt, eller automatisera. Web Things Model kommer jag prata om, liksom någonting som heter RDF och JSON LD och Linked Data och lite sådana saker. Så vi kommer väl in lite på de här, även om det är lite nya begrepp så är det. Det här är ju kapitel 8 i boken, och det får väl också bli en liten sammanfattning av den på något vis med lite lite utsvävningar kanske. Så det första, om man tittar som boken tar upp det, då diskuterar man någonting som man kallar för the bootstrap problem. Alltså, hur kommer vi igång? Hur hittar vi enheterna överhuvudtaget? Vi tar det här, de kör oftast ett exempel med det här hotellrummet, vad man kommer in i. Och det vore, jag skulle kunna ladda ner en app som är specialgjord för det, men det skulle vara kanske trevligt att man hade ett standardiserat sätt och man hade en generell app som egentligen funkade i alla typer. Ja, men det är det här, så om man bor i Kalmar till exempel och inte Göteborg, för Göteborg tycker jag löste på ett bra sätt, men i Kalmar när man ska parkera till exempel, ja, om man försöker betala i en betalautomat, då är det tre olika system och det är olika appar, så att beroende på, så får man gå fram till den här automaten och då står, då får du gå och ladda ner den här, så står man där, så ska man ladda ner en app och så måste jag skriva in mitt lösenord till den här Playstore Så under tiden ser man någon som kommer med mynt och liksom heter vi, så det bara kommer och går, och man står och laddar app och man håller på. Det är ett otyg helt enkelt med bootstrappingen vad det gäller det. Ja, precis. Och där är ju första problemet, alltså hur hittar vi root-URL:en egentligen? För när vi funderar kring hate och ass och där har de tankarna, så alltså kommer vi åt en URL så kan vi ju följa länkar för att komma vidare in i staten vi vill gå i, och då kan vi skriva liksom anpassad mjukvara för det som liksom, okej, det är de här länkarna och jag använder dem så. Och där har man ju sen andra, man måste tänka på, alltså vad är det jag kan skicka, vad kan jag skicka för data och hur gör jag det? Är det post och get och option eller vad? Vad använder man för att göra olika saker? Och sen det tredje som kanske är lite speciellt, det har vi nog inte pratat så mycket om, men just kan vi på något sätt den här informationen vi skickar och jobbar med, kan vi sätta någon semantik till den? Alltså sätta någon mening på den så att vi, alltså datorer kan förstå egentligen vad det är för saker den jobbar med, för att på så sätt kunna skriva intelligentare mjukvara. Kan vi hitta något semantiskt system för det där helt enkelt. Så vi kommer in lite på det, vi pratar semantiska webben sen lite allmänt. Så man kan säga att bootstrappingen här är inte bara ur användarens synvinkel, utan det är bootstrapping ur flera olika perspektiv. Alltså, det är användaren som kommer och vill använda saken och det är sakerna som vill på något sätt. Egentligen så tror jag nästan mer fokus för att ha liksom machine to machine, alltså automatiseringen där. För användaren blir det ju sen ett gränssnitt som förhoppningsvis att mjukvaran är så intelligent så att den kan förstå nya situationer utifrån att vi har någon slags standard att jobba med. Boken då, när man tittar på det här problemet och det här första med att liksom hitta den här root-URL:en, så ja visst, man kommer du in på ett hotellrum så står det på en lapp liksom en URL, och det är ju ett sätt att lösa det naturligtvis, men det, visst, det fungerar ju. Kommer du till parkeringsautomaten så har du din URL där. Du pratade ju lite om Bluetooth och near-field communication-delar. Och du testade aldrig Raspberry Pi-en, va? Med det här med physical web. Physical web. Det har jag testat, det funkar ju. Just det att du via Bluetooth egentligen får en notifiering med en URL när du kommer i närheten då. Och det var ju det vi testade i salen för er på campus, ja, som hade också, så körde jag igång på min dator en sån här
physical webb-modul som broadcastar en URL till den här Alexa-filmen på YouTube. Ja, just det. Och då får man upp den direkt på Android. Väldigt snyggt och prydligt. På iPhone behöver man en app. Men det är ett sätt att lösa det här. Men det finns fler. Ja, precis. Och det skulle ju kunna vara en intressant lösning på många sätt. Man kan ju också prata liksom QR-kod. Det blir ju nästan som en note på något vis. Men på något... något sätt. Så de teknikerna finns ju för det. Sen så kan man faktiskt börja kolla på det blir lite konstigt, men man tar upp det och pratar liksom det här med Network Discovery Protocol som finns. Det finns lite olika, men ja, till exempel om man sitter på ett LAN och kopplar in sin Raspberry Pi och så vet man inte vad den fick för IP-nummer och sådana här saker, då kan man ju använda lite kommandon i alla fall om man kör Unix-system eller Linux-system för att då liksom kolla de här multicast, alltså nätverket som ligger och skickar ut information så att säga och läsa in vad det finns för enheter, vad de heter och vad de har för IP-nummer. Där pratar man i boken om MDNS, Multicast Domain Name System. DNS tror jag de flesta känner till lite, det här med domännamnsöversättning, men det här ligger kanske då mer på ett LAN-nivå där man helt enkelt multicastar och talar om vad man heter och sådana saker. Jag tror de gör en implementation på en Raspberry, på en Node med det, men det blir ju inte riktigt, alltså där får vi ju problem, det är ju inte HTTP va? Mm. Vi har inte något jättebra stöd för det i browser support, så då, ja visst, man kan ju skriva Firefox plugin eller något sånt där, men det är ju inte riktigt. Ja, men det blev väl mer den här för maskin till maskin i så fall, att man när jag kopplar upp en enhet på nätverket så kan de börja snacka med varandra, visst. Båda stödjer det där, men just för användaren är det nej, men och liksom det frångår ju lite tanken med web of things också. Så, men visst. Det man också skulle kunna tänka sig är ju, alltså ofta så har man ju någon slags router eller default gateway som man nämner, att varför har inte alla ett standardiserat API, HTTP-API som direkt, alltså default gateway IP får vi ju oftast tag i och vet och som vi automatiskt skulle kunna gå till, och där har man ett API som egentligen listar upp de enheter som finns enligt ett säkert och standardiserat sätt, vilket gör att vi i det fallet skulle faktiskt kunna lösa det här problemet. Nu är det ju inte så. Det finns säkert routrar som har det på något bra sätt. Och det kanske till och med finns initiativ för det. Men det är ju inte säkert i alla fall. Mm. Men det skulle ju kunna vara en lösning för det här då. Så. Och oftast är det väl de här. Liksom, man tänker sig oftast i en LAN-situation. Alltså ett local area network. Sen kan det ju naturligtvis när vi börjar titta med mer globalt spektrum, att vi börjar titta liksom, hur hittar vi saker även utanför vårt eget nätverk. Och det är väl kanske, det beror väl lite på vad man har för delar, men det skulle ju faktiskt kunna vara många situationer man skulle göra det. Och där har vi ju liksom, ja, hur hittar vi resurser på webben idag? Ja, det började med liksom sökmotorer som där man nästan manuellt byggde upp liksom, vad heter kataloger, resurser. Men där inser man ju ganska snart att alltså, det där funkar ju inte längre, och Google kom och vände upp och ner på den marknaden genom att köra webcrawling historier att ja, helt enkelt följa länkar. Det är ju egentligen det här vi pratar med hate och us grejen fast det har ju alltid funnits i HTML-formatet. Med länkar vi kan följa, indexera upp om det är nya och sen kunna då hantera det på ett bra sätt. Hittar man nya resurser som sagt, det gör man via länkar då för att kunna indexera upp. Där har man väl länge funderat mycket kring det här att alltså så mycket information som finns på webben, så mycket grejer så att till och med de här kanske algoritmerna inte riktigt hinner med och fixa det där. Och man har ju länge hållit på och forskat med det här som heter semantiska webben då. Där man också har någon slags mening. Man pratar om link data och lite sådana saker där man länkar data med en betydelse på ett annat sätt för att kunna göra det här ännu smartare. Att man... Okej, vi förstår också att det här stycket beskriver
vi märker upp det, att det beskriver en viss sak så att säga, och då kan vi hoppa vidare och förstå betydelsen av den saken i och med att man länkar på den här saken. Jag återkommer till det där med semantiska webben, men boken tar upp det lite grann i hur vi kan även tillgripa det på våra web of things-prylar så att säga då, för att kunna stödja den delen också. Så om man börjar titta på det här lite grann så, ja, okej, på något sätt så har vi kanske löst det första delen då, vi har löst det första bootstrap, vi har kommit till vår web of thing-historia, och då på något sätt så måste vi ju kunna beskriva vad vi kan göra med den, hur vi kan sköta den här. Och nu kommer vi bygga det här mycket på den här boken som sagt. De har tagit fram, vad heter det? Member Submission. Heter det så? Till V3C. Alltså man har försökt ta fram en egen, eller egen ska jag inte säga, men en standard för hur man ska hantera det här. Och det ska vi ha väldigt klart för oss att det här är ingen tagen standard. Det är inget som alla har skrivit under så att säga, så det är så, utan det här är ett förslag kan man säga, som de här då har byggt upp i sin forskning och som man har lämnat in till V3C, och där man hoppas få igång fler parter som liksom kan diskutera det här. Så det här är ju någonting som man bör ha med i bakhuvudet, varför det är nyttigt att vara med i den här, och det kommer förmodligen bygga mycket på det här, men det är inte någon liksom ditspikad standarden. Men där pratar man mycket om, ja egentligen när man beskriver någonting så pratar man dels om själva the web thing model. Man pratar om properties, action och lite sådana här saker. Vi kommer gå mer in på vad det är. Sättet som man brukar säga till det här. Vi har ju egentligen, när vi har skrivit API här nu, så har vi ju pratat om hate och ass. Och där ser man ju direkt, okej, vi kommer in till en root URL. Vi kan via det här ha länkar vidare till saker och ting. Och det funkar ju jättebra när vi jobbar till exempel med JSON då som ett format. Men här ger man även förslag på att använda den här link-headern som finns i HTTP. Som är då en, det ser inte så jävla sexigt ut kan jag tycka när man tittar på den här. Men det är ju en HTTP-header där man egentligen då, ja, på liknande sätt kan beskriva länkar vidare. Då pratar vi om HTTP-headern eller HTML-header? HTTP-headern. Den finns där och det är därför det ser lite konstigt ut. Så. Men här är egentligen, ja, i det här fallet då, så är det ju slash model, slash properties och så vidare till, ja, de här förutbestämda sakerna som vi återkommer till. Så egentligen talar man om, när man pratar om den här, så fort du gör en get på någonting i din web of things, oavsett representation då, så pratar man link header och skicka med den här på det här. Ja, så länge vi pratar HTTP i alla fall. Ja, men det är ju ofta där man, eller det är väl nästan uteslutande där man börjar, oavsett. Jo, precis. Och eftersom vi är web of things-grejer nu så pratar vi HTTP. Ja, men jag tänker om det här, om man har en websocket till exempel, man har en sak som också skickar via en websocket, då är det, det är ju inte socketen man ansluter mot. Nej, precis. Utan den är ju en, det är ju en bi, ja, precis. Ja. Liksom kanal, så att säga. På de här också så slänger man på en ja, real, eller vad man nu kallar det, någon relation type, som är då olika typer som är definierade i en standard, liksom vad de ska. Vi kan titta till exempel, här har vi ett exempel, help då, det är ju någon slags då dokumentation till det där som man kan titta på, där ser man en länk man där, till det. Vi har UI då som egentligen representerar, okej, det här är liksom, här får du user interfacet till den här saken. Men den här, om jag förstår det rätt då, så den här finns, den här modellen, relation type modellen, den finns i den här RFC:n, så den är tagen och spesad och färdig. Och där finns det en beskrivning till, okej, skriver du model så är det, så finns det en beskrivning på vad det ska vara. Och i den här V3C member submissionen så tänker man sig att nyttja den då, precis, som en del. Så förstår jag det, eftersom man återanvänder de här namnen. Vet du hur stödet för det där ser ut då, om man tittar i enheter, webbläsare och så vidare? Är det någon? Alltså det här är ju en HTTP-header, så det är en. Ja, men jag menar, är det någon
finns det någon, okej, du menar att det finns någon inbyggd följa John-historia? Ja, precis. Har det använts på något sätt som du känner till? Det vet jag faktiskt inte. Jag måste säga att den här, jag har inte använt den här. Mycket när man jobbar så tänker man bara hit och ass. Mm. Nu, anledningen till att de nämner den här, det är ju liksom det här regardless of representation chosen, kan jag tänka mig. Att, att liksom det står i den här förslaget, så här, you should provide blink header, så att säga. Hur bra, alltså den där har väl funnits ett tag, så det kanske har gjorts något skojigt med den någon gång. Om inte annat så, jag menar, vi kommer väl på de högre lagren så kommer vi börja prata om det här med att man kanske skriver då en någon form av applikation som är i princip en browser för Web of Things på en högre nivå. Där skulle det vara jätteintressant att nyttja detta, såklart. Den typen av specialiserat mer då, programvara. Okidok. Tryckte du på den? Jaha, jag kommer i bild. Vill du se det där kanske? Jaha, vad säger vi där då? Ja, jo, precis. Så där har vi ju liksom vår ingång i vår applikation, hur vi kan komma vidare, var vi hittar de olika sakerna. Men hur beskriver vi dem då? Alltså vad ska vi kunna göra med vår sak? Vad har vi för möjligheter och så vidare och så vidare. Och där, när man tänker ett vanligt API och i många fall, ja visst, du kan skriva en dokumentation. Vilket man mycket gör i. Det, vi vill ju komma lite förbi det vi pratar om, self-description, och att vi ska kunna skriva smart, liksom vi ska kunna förstå. Förstår vi REST-tänket så ska vi kunna liksom automatiskt kunna följa saker och ting. Det finns också en man brukar, det finns eller att man oftast gör fel med dokumentation på det. Alltså får du en länk som följer till en resurs så kan du inte göra fel, för du tar den länken. Du kan dock i dokumentationen skriva fel, och du kan ha osynkade versioner och liksom sådana här saker som man måste hålla iväg. Så jag tycker man börjar gå ifrån det där. Nu vet jag inte. Ofta så finns det väl någon slags dokumentation till ett API, alltså tittar du på GitHub eller någon sånt här så är man rätt glad att det finns i många fall. Så det är väl en liten utopi naturligtvis, men hur som haver. Som sagt, ja, a member suggestion till W3C är det här sättet man försöker beskriva de här. Man har försökt att skapa en, vad man kallar en web thing model, för att beskriva en sak på, ja. Det gäller ju att vara flexibel, det gäller att kunna bygga vidare i de situationer där vi inte riktigt vet, och att det ska kunna vara lätt att använda. Och det är väl inte en jättelätt sak. Jag vet, läser man boken här så går de väl liksom på en nivå, och sen så börjar man titta lite i standarderna, man börjar läsa de här dokumenten, då blir det genast lite komplexare och lite mer möjligheter och val och sådär. Nu ska vi väl inte tvinga dem att läsa specifikation? Nej, det ska vi inte. Vi kommer väl länka upp, tänkte jag, lite till. I alla fall den här, ett lite kortare dokument där det finns mycket liksom regler. Web of things should bla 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 bla. Sådär, som kan vara bra att kolla igenom sen. Men det är väl en bra modell att luta sig mot i projektet? Absolut. För det kan nog vara lite vettigt och ändå. Ja, och då kan det ju faktiskt vara så att man kommer i en situation i projektet där vi inte har, alltså, eller boken inte har tagit upp exakt allting, och då är det ju bra att veta att det finns mer information att söka i det fallet. Precis. Nu ser jag att nästa slide kommer se lite konstigt ut. Tror du? Ja, men vi kollar. Det kom bara med två punkter där istället för fyra. Men skit i det. Hur som helst, om vi ska titta lite mer konkret på det här då. Om vi har vår Web of Things. Ja, titta. Så. Vi har vår Web of Things historia där. Det som man definierar i det här kapitlet kring hur man beskriver det här är egentligen att man har, ja, i alla fall, jag tror de tar upp fyra stycken olika under domäner, eller vad man ska säga. Man pratar om model då, alltså som man ska komma åt via slash model från bas-URLen, som man förmodligen har när man har hittat
ja, hittat den här webbthingen helt enkelt. Och där har vi helt enkelt en beskrivning av vad det är, vad den gör. Det är dokumentationen i princip. Ja, på något sätt. Den beskriver också vad det finns för vad man då kallar actions och properties. Mm. En action så tänker vi mer... Ja, någon funktion som vi kan göra. Vi kan öppna garageporten, vi kan stänga den, vi kan tända lampan, vi kan bla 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 vad vi nu vill göra i det här. De finns beskrivna i modellen som liksom en översikt av vad vi kan göra med den här. Sen så kan vi då anropa actions, anropar vi en post på actions så förändrar ju den någonting eller gör någon, skapar någonting eller vad det nu kan vara. Mm. Sen likadant så har vi properties som är oftast då saker som vi läser av. Temperatur är väl klassisk, lufttryck eller vad vi nu vill göra. Va? De hittar vi listade under properties och vi kan fråga en specifik property efter dess temperatur och sådana saker. Och säkert ofta, de är ju ofta kopplade till actions också. Alltså du tar exempel med grafporten, då har du en open och close kanske på grafporten. Mm. Men då har du troligtvis en property som talar ja, om grafporten. Alltså du kan läsa är, av ja, om precis. Den är och till och med kanske då lägga någon typ av pub-sub-historia ja, på det. På liksom. Vissa properties. Ja, precis. Som man kanske bör definiera. Nu ska vi se, vad hade vi? Just det, properties där. Så hade vi things. Det tänker jag inte gå in så mycket. Men det handlar ju egentligen om det här vi pratade om. Att vara en är den här thingen en proxy till andra saker? I det här fallet så har de... Jaha, att det finns things bakom. Ja, precis. Som inte kanske då... Det blir ju som en proxy eller gateway på där. Ja, så du skriver, du skriver din gateway som en thing med things bakom. Ja, precis. Så att du får... Ja. Så där är liksom... Okej, okay, där har vi vår och vi försöker beskriva den enligt den här standarden. Och jag har, om vi tittar på den där, så öppnar den där länken. Var tanken. Här är egentligen en sån här... modell tagen från egentligen bokens exempel. Jag har bara snott den rakt upp och ner. Där man ser helt enkelt hur en sån här Web of Things beskrivs. Där vi har liksom ett ID, vi har någon namn, vi har någon description på den. Vi har vissa custom fields som vi nu skulle kunna välja. Vi har nog vissa länkar till, i det här fallet så verkar det vara produktlänken i en Raspberry i det här fallet. Sen så kommer de här som vi känner till, eller som vi visade, alltså vi har properties. Mm. Vi har en länk till där vi kan få ut dem och vi beskriver den. Och där har vi olika resources. Vi har, verkar ha någonting som är en temperatursensor som är beskriven. Med namn och descriptions också. Då talar vi om vad finns det för värden. Ja, det verkar finnas någon typ av variabel kan man ju kalla det då, som heter T. Som är temperatur, den har en unit, att det är en Celsius. Den har en custom fil i det här fallet som är en GPIO, eller hur man uttalar det. Det är ju egentligen en... Vilken pinne den sitter på? Pinne på Raspberry skulle jag säga. Det är ju en custom field. Va? Ja. Det behöver ju inte vara en Raspberry så. Men här har man valt att beskriva det så också. Mm. Vilket skulle kunna vara ett exempel på det. Och något jag tycker kan vara värt att nämna i det här fallet. Och något jag vet inte om det var med vem det var du pratade med om på campus här nu på förra handledningen. Men att fasen var lite noga med de här beskrivningarna med namnen och så vidare. För det här är ju saker vi kan återanvända direkt i gränssnitt. Ja, när vi kodar mot de här enheterna så har man schyssta namn här. Så har vi ja, absolut. Det där alltså, reflekteras hela vägen upp. Liksom. Ja, precis. Alltså, tänk att ni skriver ju egentligen den här beskrivningen, det här API-et eller den här Web of Thingsen. Liksom i den bästa av världen så ska ju liksom en helt generell klient bara kunna komma in, bara läsa in dina descriptions och kunna förstå och i slutändan ge då användaren möjlighet att liksom kunna styra utan att vi specialskriver liksom en klient för den, utan att vi kan använda de här standarderna. Och då är det ju jätteviktigt. Skulle det stå liksom hejsan svejsan där så nej. Då faller ju alltihopa. Och vi ser att det kommer lite fler sådana här resurser. Vi har, det är väl lufttryck har vi här också. Luftfuktighet är det ju såklart. Ja, ja det ser jag ju nu. I procent och så sitter de på samma. Ja, det gör de ju
förstås, för det är ju samma sensor kanske. PIR kommer vi till. Passive infrared rörelse. Och så lite LED sa vi här också nedanför. LED-lampor. Ja, just det. Och det om vi tittar på LEDarna då, så är det egentligen det är bara för att beskriva statusen på den. Eller kan man också ha de här skrivbara så att man skulle kunna sätta dem den här vägen? Eller vill man gå via en action då istället? Då vill du ju använda en action för att liksom, ja, för då gör du någon funktion. LEDen är bara en indikator. Alltså där är ser de som variabla liksom, som du kan bara, eller read only variabla. Ja, exakt, konstant. Ja, konstant. Så de har liksom definierat lite ID:n på sig. Mm. Sen kommer ju actions här nere och där har vi ju då en resource led state. Ja, just det. Och där är det ju liksom change led state. Och då definierar man, okej, vad ska vi skicka in? Jo, vi måste skicka in det här led-idet och har de enum på den. Ger lite olika alternativ hur man beskriver det där. Tala om den ska vara required. Här börjar man ju se att det här blir ju nästan som ett typ JSON-schema, va? Mm. Att vi får någon valideringshistoria också. Och så en state då som är en true eller false då antar jag för att slå av och på den. Och så där ser vi ju liksom det där, själva den slash model dokumentet där, den blir ju verkligen en beskrivning av vad den här Web of Things kan göra och hur jag anropar den för att göra olika saker. Så actionen där, så ja, precis, då får du ju plocka action och slash och på ett ID och sen vill du förändra den så får du ju skicka rätt verb till den då enligt REST. Så fanns det ju lite andra där, type och help och UI så. Och nu hoppade du vidare där, ja. Nej, det behöver jag inte. Nej, det var inte det. Det var bara att jag låg i ofossa. Så, precis. Så börjar man titta också då när vi liksom anropar de här URL:erna som vi hittar i den här modellen, så skulle ju det här kunna vara ett exempel på då som ger oss lite data att jobba med så att säga. I det här fallet så är det någon, ja, helt enkelt de properties vi har, en lista på properties. Mm. Nu har jag bara förkortat den. Där man har ett ID, något namn, något value, kanske en temperatur då, ett timestamp på den liksom. Kanske den senaste mätartiden eller någonting sånt där. Vill man, och där har vi ju två stycken olika temperaturer i det här fallet, som är två olika properties som jag bara valde. Och vill man gå och titta på en specifik till exempel, ja, då är det ju egentligen att man följer det ID som finns på det där sättet, properties och så, det ID du vill titta på. Och då presenterar du kanske med en historisk lista så att du till exempel kan bygga upp ett diagram eller någonting sånt. Här kan man ju också börja fundera lite på det här pub-sub-historien. Nu har jag inget exempel på det, men där kan man ju ha subscribe-länkar som talar om att det är en typen av en webhook. Mm. Här har du en callback-URL och liksom sådana saker. Tittar man där i den här V3C specifikationen, eller den inte tagna men som finns i alla fall, så tar de upp det under ett kapitel hur man kan göra. Okej, vi talar om att det är typ en webhook eller typ en websocket och ger liksom länkar till hur man kan. För det här, alltså ja, temperatur kanske man kan läsa, men det kan ju vara vissa properties som är någonting som inträffar i olika lägen då, så att säga. En fråga bara på förra sliden här. Det här, alltså den här link, HTTP header link, det är någonting som hela tiden sätts i responsen då. Det är ingenting som man använder för att kommunicera mot enheten så att säga, att använda den för att tala om någonting, utan det är hela tiden någonting som kommer i responsen för att tala om vad någonting är. Om jag förstår det rätt. Alltså i det här fallet så gör vi bara en vanlig get till slash properties och tillbaka, så får vi den här extra informationen då att okej, det är det här du har på något sätt. Ja, precis. Properties resource. Ja, precis. Att den i det fallet då, ja, tala om var vi befinner oss. Alltså den här, nu bara tog jag, alltså, det, ja. Alltså där kan du ha betydligt fler liksom, ja, absolut. För att komma vidare sen. Där har vi den. Jag tror vi hoppar vidare där.
Ja, actions, det sa vi ju lite där. Okej, där har vi vår URL, actions. Vi hade vår led state, talade de om i det här dokumentet. Vi fick vad vi skulle skicka med, ID:t på vilken ledlampa och en state. Och nu har jag satt den till en sträng där, men nu skulle vi vara på lian. Ja, då får du en... Ja, du fick en 204 tillbaka då. Ja, precis. Ja, men den är stringifierad där, så den är parsad. Ja, okay, ja. Precis, och där som sagt, en 204 kan ju vara en vettig sak. Alltså, vi kanske inte är intresserade av att skicka tillbaka någon data, utan det är en enkel 204 eller en 202, att den är accepted. Kan ju vara fallet i vissa fall när det tar lite längre tid att göra saker. Ja, ofta är det ju fallet med sådana här saker att det är väldigt asynkront, att du kan alltså, öppna en garageport, då kommer den inte hålla den anslutningen öppen till liksom, du får svar, utan den kommer bara konstatera att ja, jag kommer att försöka öppna garageporten. Sen blir det egentligen upp till dig som klient att kontrollera när garageporten är öppnad, alternativt att ha en subscription på den propertyn som kommer att ändras när garageporten väl. Men då har man i alla fall har man skickat in rätt saker och att systemet har accepterat förfrågan, så att precis. Säga. Sen kan ju en garageport kan ju ligga något i vägen eller liksom sånt där. Så det, alltså den där modellen, så den är ju vettig, och de tar upp den i boken, och det är vettigt att titta på deras exempel, kan jag tycka, och den ger ju liksom en struktur kring det här. Vad man också går vidare och tar upp, det är ju det här, alltså att kunna ge någon slags semantik kring informationen eller det, helt enkelt ge själva. Man har ju pratat mycket om den här semantiska webben som har varit känns som ett forskningsområde som har funnits hur länge som helst, utan att man tycker att det riktigt har slått igenom, även om man kanske får börja omvärdera den tanken lite nu. Men det finns oerhört mycket forskning kring det här, alltså hur kan vi för maskiner, för servrar eller applikationer beskriva informationen. Alltså för oss är det ju lätt som människor att läsa och förstå vad som står innanför en p-tagg, vad det är. Men för en maskin är ju det, eller en dator är ju det jättesvårt, eftersom man har inte... Ja, för det är det jag tänker när vi tittar på de här förra slidesen, att vi har LED-lampor till exempel. Är det standardiserat hur en LED-lampa ska presentera sig via den här modellen, eller vad kommer in i bilden? Men det är kanske det vi är inne på nu då. Ja, precis. För det där kommer man ju på något sätt... Vi kommer märka upp information och tala om, alltså det här är en produkt, det här är en person, och på så sätt länka egentligen till en beskrivning av det här, för att vi ska helt enkelt kunna märka upp information och tala om vad det här är för saker. Och det är egentligen det handlar om, vilket kan tyckas vara enkelt så, men det har det visat sig att det inte är, för man ska komma överens om hur vi ska beskriva saker, vi ska hitta på vokabulär eller ontologier och sådana saker, vilket man gör, och hur beskriver vi på ett smart sätt, hur kan vi få automatik i det här och liksom hoppa mellan olika datamängder och kunna liksom kombinera ihop det med relationer emellan och sånt här. Och det är egentligen hela det här semantiska webben handlar om. Det är när man... Jag blir lite sådär trött när jag säger ordet ibland, för man har hört så mycket, och börjar man läsa om det så blir man, det är ganska komplext, och det är mycket, mycket tekniker som liksom är gamla XML-tekniker och sådana här saker som man blir lite... Men är det inte lite sådär, om vi går tillbaka till när webben var ung liksom, då hade man någon, då kändes det lätt så här, men vi kan spesa upp, för det finns inte så mycket saker på webben så här, det är... personliga hemsidor, det är ett företag, och ett företag har de här liksom kontaktuppgifterna, bla bla bla. Och sen visade det sig att webben bara exploderar, och det blir svårt att liksom, precis som du säger, att semantiskt, hur ska vi kunna hitta ontologierna för det här, för det bara sväller ju. Är vi inte lite där nu då med Internet of Things, att det känns lätt, för vi har de här glödlamporna, det är lätt och dyrt. Precis, men vi kan inte veta alls vad vi kommer ha för grejer, absolut. Och det är ju, det är ju därför man har lyft in det här i den här tanken. Alltså, här ska vi ju använda webbtekniker och semantiska webben, alltså tankarna kring det börjar ju faktiskt användas lite. Alltså, gör du en Google-sökning så ser du ute i sidan där. Du får upp från DB Wikipedia då, som är en, vad heter det? Dataset, sån här linkdata, du får upp massa information, och man börjar se i webbsidor hur man börjar använda det här semantiska, för det
Google då som sökmotor kan bygga betydligt smartare applikationer genom att förstå informationen på ett bättre sätt än bara massa nyckelord i en metatagg eller vad man nu väljer som ska matcha något index och inte få vara felstavat och sånt. Så det handlar, och jag antar att det här kanske kommer, jag vet inte riktigt, men kanske kommer komma lite i den här kursen i trean, intelligenta webb. Mm. För det handlar, alltså det man är ute efter att kunna, är att kunna bygga en mer intelligent webb. Mm. Alltså HTML är ju bra på det. Nej, ja, men det är ju inte något strukturerat format för att liksom strukturera upp saker. Vi har en p-tagg, men vi har ju ingen aning om vad som står i den eller vad den beskriver på något vis. Det har man ju försökt gå och möta lite med HTML5, de semantiska där, men det är ju... Det är ju bara en liten äldre, ja. Precis. Och sen, jag vet att Tim Berners-Lee, hans det har ni säkert stött på någon video någon gång. Han pratar ju väldigt mycket om det här linkdata. Alltså, att man ser webben, det är ju trots allt den största informationskällan som någonsin har skapats i mänskligheten. Va? Och hur vi kan börja utnyttja den här informationen genom att på något sätt inte bara länka sidor utan även kunna länka datamängder och den information som finns där. Och då finns det, då har man jobbat... Ja, precis. Det här var vi ju i och för sig inne på. Hur förhåller sig linkdata till semantiska... Eller linkdata är någon form av samlingsbegrepp för hela... Ja, det skulle man kunna säga att alltså, man har tagit fram... Jag kommer till dem alldeles strax. Tagit fram lite olika tekniker för att liksom, hur man kunna beskriva det här. Och det, man nämner det som linkdata egentligen. Att det är data vi beskriver och vi har länkar och relationer till... olika saker som beskriver det. Mm. Vi ska inte gå jättedjupt i det, för det är lätt att traska bort. Ja, men då gör vi lite reklam för Web Intelligence. Ja, precis. Jag tror det är bättre att ta det i det. Utan här vill vi väl mer få fram att man får lite förståelse för det. Mm. Och det här var vi inne lite på det här. Alltså, det här har varit den stora grejen, liksom, hur man ska komma fram. Alltså, hur ska vi kunna beskriva en enhet? Ska vi sitta här nu och göra ett projekt, så ska vi komma på ett sätt och beskriva. Ja, vi ska ha ett namn och ID. Och sen så tycker någon annan någonting. Och på något sätt så måste vi ju komma överens om ett sätt att beskriva saker och ting. Och då gäller ju det liksom att man skapar ett vokabulär för saker och ting. Och det som man ofta ser är ju att det där finns gjort. Ibland så finns det lite dubbla uppsättningar, tycker jag. Men... går man till den här chima.org/produkt till exempel. Chima.org är ett ställe där sådana här definitioner finns samlade och som man kan helt enkelt länka till. Och här har vi till exempel en produkt. Om man skulle vilja beskriva en produkt på något vis, så har man olika properties som man kan använda för att göra det. Och då har man en tydlig definition vad de här ska betyda. Och liksom man försöker... komma överens om ett regelverk för hur man ska beskriva saker. Och här är ju en ganska väljobbad liksom, för att beskriva en produkt. Och det där är ju till exempel någonting som Google kan använda. Att liksom, ser man de här, ja, jag vet att det här är en chima.org/produkt. Mm. Då vet den att då skulle man ju kunna presentera den på ett smart sätt. Det finns sätt att göra liksom for review i, och det har vi säkert sett. Liksom när du får sökresultat med stjärnor och sådana här. På så sätt kunna bygga intelligentare klienter, intelligentare visning, för att man kan liksom förstå, applikationerna kan förstå informationen på ett bättre sätt. Det har ju funnits de här typen av initiativ och inbyggda i HTML redan från liksom dag ett. Det här med att ja, men här ska du ange språket på sidan så att sökmotorerna då kan bla bla bla. Det visade sig att folk misskötte det blev fel, så sökmotorerna bara slutade lita på det och ändå byggde upp sin egen bild av det. Finns det inte samma risk här? Det finns det väl absolut. Det som man tycker, alltså, för att komma förbi det där, så behöver ju de stora drakarna ta tag i det. Alltså, jag skulle ju kunna tänka mig att det är väl trots allt ganska viktigt fortfarande att hamna bra till på sökmotorer och liksom börja sånt här prioriteras. Alltså, okej, men du har märkt upp din information på ett bra sätt. Du använder de format som finns, då blir du liksom gynnad i våra. Alltså,
Ja, det är mer än börja branschen liksom bli mogen för det och att man inser. Alltså jag kan ju, Google är väl egentligen, ja, de är väl kanske mest intresserade av att sälja annonser, men de är ju intresserade att visa ett bra resultat, kunna, alltså sökmotorn blir en tjänst, det här som jag sa, liksom att liksom kunna få upp de här kring informationen. Söker jag på Leonardo da Vinci så får jag liksom upp en information, jag får upp bilder på tavlor och liksom liknande författare. Ja, då har vi en relation till en annan författare för att man har märkt upp den relationen och att då kan man se att det finns även eller författare, säger jag, konstnärer. Det finns även andra konstnärer och sådana saker. Och så börjar man liksom, man ser att det faktiskt har börjat slagit igenom just, ja, Google är väl ett bra exempel för de använder mycket semantisk. Men det, och det är faktiskt rätt, för 20 år sedan var inte sökmotorernas status så hög som den är idag. Då var det ju snarare att sökmotorerna försökte anpassa sig efter utvecklarna. Nu är det ju snarare som så att man lever mer i symbios, att utvecklarna liksom måste hela tiden tänka på hur man presenterar sin information. Så att ja, absolut. Mm. Det är nog större chans att lyckas av den anledningen. Nu hänger inte jag så jättemycket med i den här SEO-branschen och sådär, men ja. Om vi tittar på den här bilden, alltså det finns ju olika teknologier för det här. Microformat har den kanske stött på, jag vet inte. Nej, jag tror inte vi har pratat om det. Men det är ju den absolut enklaste som liksom att du märker upp med vissa attribut på saker och ting som, ja men det här är en kontaktfält och bla bla bla. Precis, man märker upp direkt i HTML liksom med specifika attribut. Mm. När de här forskarna och de här V3C gör standard för det här så pratar de om någonting som heter RDF, Resource Description Framework, som är en väldigt tung standard. Jag tror det är mycket det som har gjort också att det här liksom, alltså vanliga utvecklare har inte koll på det och orkar inte sätta sig. Nej. Alltså det blir för mycket så. Alltså de som sitter kanske på liksom datasets och så. Där kan det vara liksom någon som publicerar vi det på webben och kan göra. Sitter på massa mätdata. Eller för det interna arbetet också kring den datan kanske. Mm, precis. Problemet med det, alltså det där är en XML-standard och den är tung och jobbig. Så man jobbade fram en lite lättare version som man kallar för RDFA. Som kan bli embedded i HTML så att säga på ett enkla sätt. Jag tror Open Graph har vi ju i alla fall stött på i klient. Den bygger till viss del, alltså det är lite liknande där man har de här OG:n, bla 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 för att beskriva någonting. Vilket, ja, när vi delar vår resurs så kan Facebook då förstå det eller dela en länk så kan Facebook gå in och läsa och se den här informationen för att presentera det på ett vettigt sätt. Så den är väl med den man jobbar idag. Men vi kommer väl slå ett slag för, och det gör de i den här boken också, något som är betydligt enklare som jag nämnde lite i samband med Heitoas grej. Det är ju det som man kallar för JSON Linked Data, som är JSON varianten av det. Och ja, vi har pratat om skillnaden XML JSON. Alltså det är, det finns ju betydligt enklare saker där. Kanske man förlorar lite vissa saker som XML-teknologier har. Men det som är lite intressant är ju det citatet som står där under som man hittar på Googles sidor. Mm-hmm. We strongly recommend using JSON. Alltså de prioriterar att sidor implementera JSON-LD-format. Och det kan du bädda in. Att man kan se det också. Du kommer, om du gör en sökning på alltså många som delar, vad var det jag gjorde för sökning på? Jag gjorde på restaurangen Gröna Stugan har jag för mig. Eller när var det den? Gröna Stugan Kalmar. Gröna Stugan i Kalmar. Där ser vi ju att vi får upp vid sidan av här, va? Så det där, liksom, där får ju Google någon slags information från olika saker. Nu ska vi se om man kan gå in på den. På deras webbsida. Ja, det kommer jag inte ihåg om det var den. Men hur som helst, oavsett om det inte finns där eller inte. Så det kan vara att de har lite. Ja, precis, så kan du söka efter. Här blir lite spännande. Efter LD plus JSON tror jag det heter. Där har du en liten tagg, va? En script. Mm. Men där har du JSON
Kontext, Gimma och Guitar Website. Den beskriver ju egentligen bara att det här är en website på något sätt. Du har någon sökhistoria. Och den verkar vara inladdad med något COI-plugin, ser det ut som det. Sen använder den en massa Open Graph-taggar också, som man kan tänka sig att Google kanske kombinerar. Ja, så det är ju kombinationer där. De använder också så här review-tjänster som har i sin tur har linked data. Mm. Så. Det var väl ett litet exempel. Där skulle man ju kunna, alltså det finns ju en beskrivning av hur man beskriver restauranger till exempel. Mm. Och hur du beskriver reviews och sådana saker. Det finns bättre kanske exempel på det där. Men börjar man titta, och jag blev lite förvånad för semantiska webben, som jag sa. Det har alltid varit lite sådär, fan det blir inget av det där riktigt. Men just det här JSON linked data, när man börjar kolla runt lite i källkoder, så börjar man faktiskt hitta det. Så att det börjar användas. Finns det för jag menar, restauranger är ju alltid, jag minns när jag pratade om microformats för hur många år sedan som helst i de här HTML-kurserna, då pratar man också restauranger så här, liksom, eller recept. Ja, klassiken, så här, matrecept. Finns det? Det finns mycket typer, antar jag. Ja, men om man kollar på den här kima.org. Gör vi lite realtidsgoogling här då. Kima.org. Alltså där samlas ju egentligen Schemas, antar jag. Ja, Schemas heter det. där du kan ju titta där, tv-serier kanske. Alltså där har du ju, det finns ju hur mycket egentligen som helst sådana här saker som man då, okej, i den här så beskriver jag en tv-serie. Man gör någon slags länk till den här URL:en helt enkelt. Vilket gör att till exempel, jag vet inte om IMDb precis, du tänkte precis. Kanske jag använder det på något vis när. Bara för att jag såg The Arrival igår så kan jag kolla. Fast det var inte The Arrival, utan det var den nya Arrival. Då ska vi se här, inspektera. LD plus JSON sa det, va? Nej, det fanns ingenting. Men det skulle kunna finnas. Det skulle kunna finnas. Det är konstigt. Det är ju bra realtids googla sånt här. Ja. Ja, det kan man ju titta runt lite där. Det finns lite Open Graph-grejer också. Ja, men skulle kunna använda det. Så kan vi se det. Som sagt, alltså är man, nu kommer vi kanske lite utanför Web of Things-grejer, men jag vill ändå nämna upp det. Alltså är man intresserad av det här, så är ju JSON LD någonting att kolla upp. Det bör man ju då förmodligen använda i när man i alla fall tänker SEO. Jag tror att vi har, alltså i exemplen i Web of Things här, så ser ni att här det här är ju typ metadatan som är beskriven kanske allra högst upp på en Web of Things. I det här fallet så använder man det här tecknet kontext då för att tala om okej, vilken kontext är det som beskrivs här nedanför. I det här fallet då är det en produkt har man valt. Det finns inte, som jag förstår det, något riktigt ännu framtaget för Web of Things-saker. Okay. Men det borde ju vara någonting som ligger i fatet. Men skulle man inte kunna nyttja detta för bootstrapping ändå? Det är väl så man får se det, va? Eller? Hur tänker du att Att den här beskriver, med linked data beskriver att här finns en thing. Och här är liksom bas-URL:en. Och sen har vi de här teknikerna att ta det därifrån. Visst, absolut. Det blir ett sätt att så att säga presentera dem maskinellt standardiserat då via webben. Ja, precis. Det de använder är den här produkthistorien som jag tror Google har varit med och tagit fram för att jag satt punkt. Produkt, ja, precis. Och då har man ofta sen, och det ser ni att den pekar ju då på en unik URL som liksom, då har man att den kontexten nedanför här, name då är taget från den där product och description och så, och då vet man okej, name det är liksom namnet och så vidare, vad man nu väljer att lägga på den här, bilder och vad det nu kan vara.
Ska, nu har vi inte riktigt, vi har inte skrivit beskrivningen för projektet, men vi har ju haft diskussioner om att ha någon form av samlingsportal för de här sakerna. Mm. Är det här någonting man skulle kunna tänka sig att inkludera det? Mm. Jo, vi är ju lite fundera på det där, om jag säger så. Ja. Det får vi komma i och med det där, men alltså jag tycker till den här kursen och till det här, alltså det tas upp i boken och beskrivs att kunna, alltså det är ju en lätt sak att implementera som ni ser. Liksom, och vet, alltså det viktiga är ju egentligen att kunskapen, veta vad det handlar om och hur det kan användas i andra sammanhang också. Och det, jag tror att det kommer komma betydligt mer även i det här området när väl standarden börjar sätta sig lite mer. Så. Och egentligen så, alltså det jag sa i början säger jag igen, alltså det är viktigt att veta att det här är ingen tagen standard det här vi jobbar. Nu är det ju liksom, okej, den ska heta slash models, slash properties och, och sådär. Och jag kommer länka ut till det här förslaget också så ni kan läsa mer. Där går man liksom mer in i detalj kring det här. Men det är ju viktigt att veta att det där är inget liksom som alla är med på än. Det är en som man kanske kommer utgå från. Den är ju ändå trots allt med i det först diskussioner kring den och man har med sig stora företag och sådär. Sen är det ju alltid lurigt det här med liksom det här Internet of Things. Det är ju ändå en ganska ny marknad där man, det har väl inte egentligen nått sin fulla potential. Man har inte hunnit tjäna alla pengarna än så att säga. Och där är ju de stora drakarna säkert med och tycker och tänker. Och en del är väl mer intresserade av att hålla sina standarder för sig själva och kanske inte öppna upp och sådär. Så de kommer ju ha mycket att säga till om det här. De är väl inte riktigt med i arbetet just nu som jag förstår det. Och det är väl lite avgörande också för hela den här grejen. Så det är ju faktiskt en viktig sak att ha med sig. Nu har ju vi liksom valt den här litteraturen utifrån några som har satt ihop en modell. Men det måste man ju ändå ha viss kritik mot då, så att säga. Att det är viktigt att man tänker på det. Okej, då vet vi hur vi ska hitta våra prylar. Och beskriva våra pilar, för det var ju... Eller ja, vi har i alla fall fått en liten. Ja, för det var ju egentligen... jag får gå hela vägen upp. Det var ju det här laget som vi pratade om. Och där har vi väl fått med in de här grejerna nu då. Linkheader hade vi där, Web of Thing Model pratade vi om. Sökmotorer till och med, MSDN, Linkdata, ja. Så vi har lite kött på benen där i alla fall. Och då knatar vi vidare. Vi har ju bara tre lager kvar. Nej, två lager kvar. Jag tror vi kommer sätta rekord på dem. Det kommer gå rätt fort, de här lagren. Jag har inte så jättemycket att säga om. Men tredje lagret, nu när vi har hittat våra enheter, vi kan beskriva våra enheter och enheterna till viss del kan börja använda varandra, kanske, så börjar det ju bli det här att hur kan vi börja dela med oss i ett större perspektiv av alla enheter? Hur kan vi... Skulle jag kunna dela med mig av vissa saker över Facebook till vissa vängrupper och sådana här saker. Att men ni får tillgång till de här enheterna men alla får inte tillgång till dem och så vidare. Jag har till exempel en kollega som har ett släp nära mig och han har en... det är Jakob. Det är ju han som har prylar. No, men där sitter ett elektroniskt lås på den så att jag via en app först kan liksom... Men då är det en specifik app så att säga, men hur skulle man kunna göra det här? Kanske hade det varit smidigt att jag bara skickar en fråga till honom eller WhatsApp eller något sånt här så kan han bara skicka behörigheten tillbaka via den. Alltså, de här typerna av frågorna, det är det man diskuterar på det här tredje lagret. Här kommer ju saker in som säkerhet då såklart, för så att vi ska dela någonting som är för någon mer än oss själva internt på ett nätverk så fort det är publik måste vi tänka säkerhet. Och då kommer ju saker som TLS in till exempel för kryptering och så vidare. Men också de här delarna att delegera authentication och authorization. Hur kan vi dela med oss av rättigheter? OAuth har vi tittat på tidigare. Nu minns jag inte vad det här var, Social Web of Things. Men det var väl, om jag inte minns fel, så har de gjort lite exempel just på att det är en sån här typ av exempelapplikation där man kan dela med sig av det här via sociala nätverk. Precis, att det är... en kombination där. Precis.
JSON Web Tokens, API Token, alltså vi känner igen det här nu. Ja, förhoppningsvis så har vi väl varit inne lite på det och alltså det är ju tekniker som man använder. Mm. Vi var ju inne på det, knyta ihop säcken. Mm. Grej här är ju liksom en kedja med det här, hur man använder alla tekniker i realiteten. Mm. Har du något att tillägga på den här? Jag har nej, alltså vi tar lite lösare på det lagret så att säga. Och, vad det gäller i boken, där, de kapitlen, alltså, de tar ju upp mycket det här kring säkerhet och sådär. Så ja, asynkrona nycklar, eller synkron kryptering, nej vad säger jag? Asymmetrisk kryptering, symmetrisk kryptering, hur installerar man certifikat i Node, det är mycket sådant som går igenom i det kapitlet, så att jag tror att ni kan bläddra igenom den där ganska så kvickt. Ja, precis, det är mycket som kommer från hur man skapar nycklar och hej och hå, det är lite kod hit och dit och sådär. Mm. Och med det så går vi vidare raskt till sista lagret, lager 4, Compose. Alltså hur kan vi på en högre nivå kunna komponera ihop Web of Things? Mm. Ni som utvecklare, ni har ju givetvis alla möjligheter att via kod komponera enheter. Ni kan ju... Ni vet hur asynkron programmering fungerar till exempel. Ni kan skicka till den där grafporten. Ni kan vänta på att ni får en akt tillbaka. Att nu har faktiskt den här öppnat. Då kan ni tända ytterdörrslampa. Alltså ni kan ju skriva kod för detta. Det är inga större problem. Och det är egentligen det som ryms inom web applications till exempel. Mm. Att man kombinerar ihop det här. Men det kan också vara som så att ni kombinerar ihop det här genom att skriva en webbapplikation där allt det här komponeras antingen manuellt, att ni hårdkodar i princip de här enheterna, men förhoppningsvis genom att nyttja de här underliggande protokollen, att nyttja den här upptagbarheten som vi tittade på i lager 2 här, att liksom, okej, vilka enheter finns i det här hushållet, kan ni skriva en applikation som undersöker det och presenterar det här, så att det är egentligen presentationslagret ovanpå det här som vi har diskuterat nu. För att göra det här så behöver vi vara programmerare. Det här är någonting ni kan göra, absolut. Det är bara att sätta sig att skriva det nästa sånt här system. Jag tror att det finns rätt många. Ja, för det här är typiskt sån här hemautomationsgrej. Ja, många vill skriva liksom sina egna såna här system. Och det blir ofta någon form av plugin-arkitektur såklart. Att man kan plugga in stöd för olika typer av applikationer i det här. Och så får olika gränssnitt och sådär. Så att jag kanske inte skulle, det första jag skulle göra, kanske inte skulle sätta mig och skriva ett eget sånt här, utan jag skulle nog undersöka vad finns där ute. Och i så fall, det här kanske passar mina behov, och sen kan man skriva ett plugin till den, till den applikationen istället. Sen finns det lite andra alternativ, ett mellanalternativ skulle man kunna se det som en Node-RED som ligger så att säga lite ovanför. Man behöver kanske inte vara en fullblodad programmerare, man behöver inte kunna asynkron programmering, man behöver inte kunna de här koncepten, man behöver bara ha en teknisk förståelse för hur webben fungerar och de här systemen fungerar. Jag testade att installera den, jag har aldrig kört den innan, så jag bara drog igång den. Det var inte värre än npm install Node-RED och sen så Node-RED. Ja, kör igång det. Perfekt. Och då ser massa goda grejer. Ja, då ser det ut så här. Här hittar man... Nu, jag ska bara varna, jag har tittat på det här i 5 minuter. Så det är inte som så att jag är på något sätt expert på det här. Men vi kan ta emot inputs. Vi kan alltså helt enkelt köra en socket-input. Så då får vi en webbsocket startas upp på den här adressen. När vi får anrop mot den här så kan vi bara dra ut och säga vad som ska hända. Vi kan dra ut en HTTP till exempel. Så vi skulle kunna, om vi vill, köra ut en HTTP. Så här. Säg att vi vill ha en URL här som är test. Och vad ska den heta? Den ska heta Johan testar. Fint. Jag har inte ens hunnit tänka igenom ett exempel, så nu blir det riktig freebasing här. Då skulle vi väl kunna förhoppningsvis... Jag tycker jag saknar saker här. Eller är de upp och ner? Har vi inte en debug, ska inte det finnas en sån här. Ja, där ligger den i output. Vi kan dra en liten sån här debug dit. Så, en liten sådär. Och förhoppningsvis, nu vet jag inte om vi får med någon payload. Kanske vi får. När jag ansluter mot den här
Ja, den ligger den öppna upp en port. Ja, nej, den ligger på samma port faktiskt. Den vill bara få en... Nej, eller ja. Jaha, ja. Slash test då, boop. I cannot get test, det är inte så konstigt för jag har glömt en sak. Vi måste deploya den. Så, deployed. Oh, snabbaste deploy. Ja, precis. Test. Cannot get test. What? Man skriver det i debuggen. Jo, men nu så. Tror jag. Nej, den fastnade. Vi ska se vad den skriver här. Ja, men jag har ju fått två stycken här. Men de är empty. Ja. För det jag tänkte jag kunde visa att var att det finns ju lite sådana här. Man kan ju lägga till exempel lite delayer här emellan om man vill bara visa att det fungerar och så vidare och så vidare. Man kan tänka sig att jag bara kör på. Man kan tänka sig att man vill köra med Twitter sådär. Att man vill tweeta någonting när det kommer in ett anrop på den. Det låter farligt. Do it. Add your credentials, pang, boom. Så autentiserar man sig med OAuth. Alltså det här är ju egentligen saker som ni vet hur man skriver koden för. Men det görs med en ganska enkelt gränssnitt. Sådär. Så får vi in ett anrop på den där nu så kommer den att tweeta ut. Vad ska den tweeta ut? Ja, den kommer att tweeta ut den payloaden man får in här. Så hade jag tror, jag gissar, nu råkar jag inte dra igång post, men hade jag postat någonting in till den här, ja, så okay. Den payloaden hade tweetats rakt ut då. Precis. Här kanske ja, man det bör använda någon form av filter eller någonting sånt här då. Det finns inbyggt stöd för lite databashanterare och sådär, så vill man ha en Mongo databas så kan man dra ut det, har jag för mig, jag har sett i något exempel och lite sådär. Här ser man ju hur standard är. Ja, alltså vi kan skriva smarta precis, applikationer här. Mot det. Behöver vi programmera i framtiden? Nej, precis. Alltså, men å andra sidan vet du också, när, ja. För 20 år sedan så fanns det sådana här verktyg för programutveckling i Windows och det hände inte så mycket med det. För att man blev ganska begränsad samtidigt som... Å andra sidan, när jag sett det, jag måste ändå säga i hemautomation, ganska ofta så ser man i de verktygen att det faktiskt är den här typen av lösningar. För att man hamnar på en mellannivå då, att man behöver inte programmera, men man kan i alla fall koppla ihop sitt hem på det här lite mer avancerade sättet, att sätta scheman och sådana där saker. Men... Ja, det här kan ju vara en kul grej att titta in på i alla absolut, fall. Absolut, jag har inte testat det överhuvudtaget. Jag vet att de går igenom i boken där lite grann. Och det finns ju garanterat plugin hit. Det här är ju bara ett stort fält av grejer. Så givetvis finns det säkert plugin man kan lägga till och skriva till den här då. Sen har vi, om man går vidare och tittar på en ännu högre nivå, så if this then that är väl mer eller mindre standard, konsumentstandard idag för att göra den här typen av saker. Då är det kanske inte bara Internet of Things vi pratar om, utan det är ju snarare att få webben att jobba för oss i stort. Tjänster överhuvudtaget. Precis, alltså. Mm. När jag till exempel så har jag ju det så att när jag kommer till jobbet så har jag en if this and that-tjänst som via min telefon kontrollerar, nu kommer jag till jobbet och så postar jag det i min privata Slack eller min Slack-kanal. Just det. Där, så att då kan man se när jag kommer till jobbet och när jag inte är på jobbet och lite sådana här saker. Och vi tänker just på nybygget nere i hamnen och har lite automation kring det här så att man som student på en skylt enkelt kan se om lärarna är i byggnaden eller inte. Ja. Det som är så spännande med det här är ju liksom man ser vad man faktiskt kan göra med tjänster och de här ganska enkla teknikerna liksom när det blir standardiserat och att man kan använda hooks och liksom event och få en annan typ av applikationer än den klassiska CRUD-applikationen som man liksom alltid har byggt tidigare. Och man kommer, så det är just när man har den här kunskapen och kommer upp och kan faktiskt göra saker på det här lager 4 också, det är ju ganska häftigt. Och framför, jag menar som vi sa, kan man koda så kan man ju bortse från Node-RED och alla de här typerna av applikationer. Det går ju att styra ihop allting med kod, utan här pratar vi kanske mer applikationer som är till för konsumenter då, i en högre utsträckning. Och där kommer ju de här bitarna in som automated UI generation, alltså att beroende på vad det står i din beskrivning av din sak så borde man kunna generera ett gränssnitt för den här. För att man förstår vad den är för typ, den kommunicerar. Mm. Aha, det är true or false, det borde troligtvis vara någon form av switch då eftersom precis. Det också finns en action som motsvarar den och sådana här saker. Så att är den LED kan man ju automatiskt generera upp en liten ljusknapp. Alltså det går ju att göra den typen av saker om allting. Men jag menar, I det här fjärde laget blev vi ju extremt beroende av att man har varit noggrann. Det är det och förståelse för att få det att funka där uppe redan från.
Och mashups har vi väl kanske, jag vet inte om vi har pratat om det, men det är ju, mashup är ju helt enkelt att det här att man summan av flera är större än helheten är större än summan av de enskilda då. Mm. Att man kan plocka ihop saker. Och där tror jag att där finns det mycket att komma på. Jag menar, det har pratats om smarta kylskåp i 30 år. Ja. Och det verkar ju vara det bästa man kan komma på när det kommer till att prata smarta saker i hemmet. Och jag tror att man är helt fel ute där. Utan det finns andra saker som faktiskt vi inte riktigt har kommit på att vi behöver ännu. Men som vi kommer att sakna om 15 år. Om vi inte kommer att ha precis. Man har hela tiden också... Ja, man lägger, jag kan tycka ibland man lägger mycket vikt på att tjäna de här 2-3 sekunderna på någonting som är och sen blir man så förblindad av den grejen att man inte tänker utanför boxen. Ja. Och det är ju det som är så här, i och med det här, det finns ju så mycket nytt som kommer, precis som du säger, som vi inte har någon aning om, som kommer och som kanske kommer bli, precis som du säger, saker som man inte kan vara utan. Nej. Förvånansvärt lite husdjur som uppkopplade och sådär tycker jag. Att det inte händer, för att där är det ju ändå så här irrationella varelser som man inte kan kontrollera. Det finns mycket, det har väl kommit lite initiativ, men där finns det nog mycket att göra. Jag tror att det har väl redan exploderat till viss del, men det kommer nog göra det ännu mer. Det känns som det fortfarande är mycket experiment och lite kanske för dyrt. Det är de här som först testar på som nu ligger i innan det kommer kanske till den riktiga konsumentmarknaden. Men jag tyckte man kände något i julas så här, att det var mycket snack om det här prylat i hemmet och sådär, men då är det väl fortfarande på en sån nivå att det är lite lampor och lite sånt där. Ja, men vi har nog inte haft någon årets julklapp, va? Som har varit, har vi det? Nej, jag bara märkt att det pratades. Nej, för jag tänker att när det kommer som årets julklapp, nu är ju årets julklapp i år då. Men det kanske är årets julklapp 2017-2018 så här, hemautomatiseringskit eller något sånt där. Fast då är ju frågan, alltså, hur kommer det bli då? Då kommer det bli, det är fortfarande de här stora drakgrejerna. Alltså det är ju den där. Okej. Vi hoppas att ni är lite taggade för att köra igång. För det är ju det vi vill, att ni är taggade för att köra igång med Raspberry Pis och börja fixa lite och sådär. Först ska de väl få någon slags beskrivning av givetvis, men man kanske blir lite sugen ändå på. Ja, det hoppas jag. Och det känns ju som en del faktiskt har skaffat sig egna saker. För det är ju en kul grej att hålla på med på fritiden också. Kanske vi sa ju det, vi har ju inte överdrivet mycket kurslitteratur i våra kurser på den här utbildningen om man jämför med andra utbildningar. Och att köpa då en Raspberry Pi för 400 kronor kanske kan vara en investering som man inte bara har nytta av i kursen. Nej, utan faktiskt precis. Lång tid framöver. Ja. Ni kan göra jättemycket med den. Som jag sa, om ni vill koppla ihop med Siri så drar ni in en Homebridge och kör igång det på den där. Och sen så kan ni få prata med telefonen för att tända lamporna. Och oavsett om det är lampor från Ikea eller vad det är så finns det ofta stöd i Homebridgen för att fixa det här. Finns liknande till Google Now också garanterat. Så att, jag menar, var inte rädda för det. Nej, som sagt. Ångrar ni er och har fyllt i att ni inte har någon enhet och att ni sen köper en enhet nu så får ni väl bara fylla i den där alltså det får enkäten ju en gång till. Precis. Och, vi kommer väl vara lite flexibla där också. Det kan ju vara så att man börjar på en station här och sen så inser man att nej, men det var enklare hemma. Och sådär. För det är väl det, som sagt lite där distans. Vi ska ju fixa det, naturligtvis. Ja, för kursens del är det ju inte hårdvaran och de bitarna som precis, är det viktiga. Alltså, det är det här vi har pratat om idag. Det här, alltså egentligen hela den här designprocessen från att designa. Vi har en pryl liksom och det är den prylen vi pratar om nu. Men sen är det viktiga i de här lagen egentligen hur ni bygger. Och det kan ju nästan vara en nackdel att bränna på för mycket sensorer och grejer. För då, det blir byggt att skriva. Alltså, ja men precis. Och, utan det viktiga är ju att alltså, vi kommer väl ge förslag på liksom några enkla. Jag tror jag nämnde dem liksom någon med en kamera som kan ta bild och någon lampa som lyser och något som läser temperaturer och sådär. Sen är man ju naturligtvis fri att hitta på andra saker om man har egna grejer då. Men det är egentligen inte det viktigaste här, utan här är ju precis som du säger liksom bygga upp the web of thing tanken med de kunskaper man har. Grymt. Så är det. Det var vår sista föreläsning för hela den här årskursen tror jag. Det var det kanske. Ja.
Jag tror inte vi har någonting mer. Och nej, inte för årskurs här, två. Nu ligger vi kommer, vi kan ju inte mer. Nej, precis. Nej, vi kan ju knappt det här. Nej, precis. Så nu får ni klara er själva. Ja, nej, så är det nog väl kanske. Ja, det borde det väl vara, för sen är det exjobb och grejer. Mm. Mm. Ja, nej, men det var trevligt. Ja, precis. Ja. Sen kommer det ju lite goda gästföreläsare som sagt sen i den här kursen. Så det blir ju fler föreläsningar här. Men... Ja, då säger vi tack och hej. Det gör vi. Mm. Hej! Hej.